välkommen till 1975. Var det så roligt, Bernt? Ja, det var roligt. Det är så här, Marco. Ifall någon säger och nu ska vi vara alldeles tysta, alldeles seriösa, och då spricker det för någon, och det är alltid mig. Och jag vet inte varför. Du ska vara jätteseriös nu och vara snäll och fin. Absolut, Ja, jag ska. Nu är det 1975, det är en lång podd, så det måste vara mycket ordning och reda i klassrummet idag. Och så. Förstår du? Ja. Speciellt Bernt. Bernt, förstår du? Så börjar vi denna lektion och vi säger välkommen magister Roger som ska ta en dagboksfärd här. Det är väl mer det du ska göra, en dagbok i del 3 här. Vi har ju 2 tidigare eller vi har 5 avsnitt i dagboksserien hittills. Nej, det är faktiskt 6. En 73, 2 74 och 3 75-er. Ja, det här blir en tredje 75-man. Det där lät inte bra med 75, för jag fick en spritkoppling till det. Gå och köp 375. Vi hade ju lovat att den här kom innan nyår också. Så att... Ja, den ska komma, så därför spelade vi in den i god tid idag. Flera dagar innan sista december. Ja, innan sista december. Ja. Så att då är det bara att magistern och... Är det... Jag kommer backa till förra avsnittet. Tänk att du ska alltid backa hit och dit. Ja, men jag undanhöll en sak i förra avsnittet eftersom jag inte hade riktigt koll på datumen där. Och du har varit på kurs nu och lärt dig datumen? Jag fick lite info på det äldre faktiskt om den här inspelningen. För det är så att det finns en inspelning från Magna Graphic Studios där det står att det är augusti 75 inspelat. Med de här typ God of Thunder i diskotappning och ja, de som hamnade sen på Destroyer-boxen tror jag de hamnade där. Men jag fick reda på att det här var redan i juli de spelade in det här. Aha. Alltså samtidigt... Vem sa det då? Jag tror att det var Bergdahl faktiskt. Ja, så oraklet. Du var på besök hos oraklet som i Matrix-filmen där. Snälla orakel, säg någonting. Ja. Så att det är i juli. Det betyder alltså att de spelade in där ungefär i samma veva som de sista konserterna till Alive-plattan. Kan det vara samtidigt som de här overdubsen och tjofsen spelades in där? Nej, de är inte gjorda på samma ställe. Overdubsen är upp i Electric Lady Studios. Det här är ju Magna Graphic Studios. Jaha, okej. Ursäkta att jag gäspade, förlåt. Så att det var därför inte jag tog upp det förra gången. För det här hänger ihop med det här avsnittet. Men då sparar du det till det här avsnittet. Precis, för att få lite... hitta rätt datum eller rätt tidsperiod i varje fall. Datumet vet vi inte. Men... Få ihop det lite lättare. Ja, så att det blir någon form av kronologi i det i varje fall. Ja, och jag ska säga innan du börjar där att jag ber om ursäkt att jag har hängt ut dig offentligt och klagat på dig, Roger, här nu. Att den förra 75an var så jobbig att klippa. Men jag förklarade hur jag ville ha det och den här gången har du gjort exemplariskt, Roger. Tack så mycket. Så att det kommer bli lättare. Mycket lättare den här gången. Tack, Roger. Ja, varsågod. Det var så lite så. Ja. Så vi ser det som konstruktiv kritik med lite arg ton. Och så sitter jag här emellan och tänker att det är väl bra. Ja, du bara åt räkor då när vi andra jobbade hårt där. Ja. Ja, men jag hade majonnäs på mina och då är de extra goda. Ja, det är bra. Ja. Men ska vi börja med september då? Ja. Vi avslutade ju förra podden 2 september med att de mixade klart liveplattan där. Och samma dag så hade de ju en konsert inplanerad i Mount Vernon i Virginia också som de ställde in.
Sen kommer det lite intressant här. Den 3 september så är det förproduktion med Bob Ezrin inför inspelningen av albumet Destroyer. Oj! Alltså dagen efter de har mixat klart det live så är det dags för nya plattan. Men det var ju rätt så typiskt Kiss det där. Alltså de är ju från den 3 till den 6 september så är de ju där. Och det är väl den här tiden de lämnar de här inspelningarna från Magna Graphic Studios i juli till honom. Aha, det är nu han får godiset som han ska göra underverk med. Ja, och han undrar nog vad i helvete är det här? Så här kan vi inte ha det, så här kan ni inte låta. Fast eran favorit Burning Up With Fever var ju med där. Ja. Som ni gillade. Men det är mycket låtar som är undermåliga. Jaså? Ja, Nightfly, Stars, It Ain't The Smoke That Burns. Är det mest han, vad heter han, kärpen Demonens box? Nej, det är blandat alltså. Vi har ju den här Don't You Hesitate som de släppte på Kissboxen där 2001 då. Okay. Den är ju med. Och det var ju den här inspelningen som det varit massa bråk om också för de påstod att det var hela bandet Kiss, men det visade sig att det var George Smalling som spelar alla trummorna på alla låtarna. Så de gjorde ju upp i godo så han fick en sudd pengar för det där. Jaha, det är så häftigt. Men var inte det här som väldigt mycket under de här åren, i alla fall fram till 83, att det som vi då som Kiss-fans trodde var Kiss var ju aldrig Kiss. Och sen höll man ju det här hemligt i jättemånga år. Och det kan jag tycka är... Ja. Nu måste jag bara fråga, hur fick du ihop det där? Det vi trodde var Kiss inte var Kiss? Jo, under den här tiden och fram till åtminstone 83 så hade man ju väldigt mycket sessionmusiker. Ja, det är ju fortfarande Kiss. Ja. Men att som till exempel om det var Bob Kulik som spelade så var det ingen tjafs om det, utan han fick sina pengar och så var det bra så. Medan J.R. Smalling, då var det en annan sak. Ja, men han hade ju fritid, då kan han ju ställa upp. Men tänk på också att det är en demoinspelning. Ja. Så det är ju inget som ska släppas, utan det är ju en demo för att de ska kunna promota nya låtar till nya plattan. Det är det handlar om. Men problemet var ju att de skrev ju i boxen att det var Peter Criss som spelade trummor, och J.R. Smalling hade ju synpunkter på det. Ja. Det är en annan sak. Så han var inte så jävla glad, så han stämde ju dem där, och så gjorde väl de upp så han fick en sudd pengar för att lägga ner det där då. Ja, då vart han nöjd. Ja. Okay. För det var där det kom fram att det var J.R. Smalling som spelade på trummorna, eftersom han bara, jag spelar på alla de där låtarna, så Peter var inte med alls på någon av de där låtarna. Men kanske hade nog glömt bort. Gino och Paul brukar alltid glömma bort det mesta. Ja. Men för om ni inte har lyssnat på det, jag tror de flesta har hört det här, men om man inte har gjort det så är det faktiskt läge att göra det, för det, om man vill höra Detroit Rock City i en helt annan version och Gun Thunder i en helt annan version, så är det ganska kul att lyssna på dem. För sen det som vi pratar om nu, är det ur den här... Det gavs ut några boxar ändå 2001 som du nämnde. Ja, men då var bara Don't You Hesitate. Sen släppte de ju allihopa i Destroyer-boxen. Det var lite det jag var ute efter. Så att jag tänkte om det fanns ytterligare material i de här tidigare blandboxarna de hade gett. Nej. Allt har kommit nu, Bernt, så det kommer inga fler Destroyer-boxar. Men när man tittar på de här låtlistan som de har spelat in, mycket av de här låtarna använde de ju sen till Rock and Roll Over och gjorde demos på. Och till Geens soloplatta också. Det är bra. Så att, det är ju stora hits. Oh ja. Det är Geens berömda låda, vet du. Ja. Han har också en låda. Ja. Men de höll på där från 3 september till 6 september i varje fall. Och vi återkommer snart till det här med Bob Ezrin en gång till sen, men lite längre fram.
Sen hoppar vi till 10 september. Yep. Då är de i Chattanooga i Tennessee och lirar med Slade som förband. Ja, det är fint. Så ska det låta. Så ska det låta. Och det är mycket folk. 5 000. Det var inte många som var där. Nej, 1818 på en arena så tar 5 000. Slade var vi ju på G på den här tiden. Ja. Ja, men de var ju, det är ju det här som är så roligt med Slade. Det är att det var ju de enda som lyckades någorlunda. Innan här nu så var jag drog i min skivsamling och tittade på Sweet-skivor. Och de försökte ju verkligen. Men de slog aldrig igenom. Men nej, men det är det där gamla dilemmat med engelska band i USA. Vissa lyckas, andra lyckas inte. Och det finns ingen förklaring riktigt. Ja. Och de släpper ju Alive 10 september också. Ja, just det. Det är en klassiker. Ja. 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 Där börjar det hända saker sen. Precis. Men sen 11 så drar de till Knoxville. Och då är det ju Slade och Gary Wright som är öppningsakter. Ja. Och då är det nästan 4540 där. Ja, det börjar hända saker här alltså. De hade köpt Alive. Vilken bra konsert. Alltså Gary Wright känner igen namnet på, men vem fan är det? Ja, det är någon mjukis. Ja. Det är sånt där som du gillar. Vill du höra på det? Ja, men lite grann då. Jaha, du vill höra lite. Då får du höra grann på den här mjukisen. Och det är säkert så här mellomjukt. Vi ska... Nej, det är ingen Bernt. Det är ingen Just close my eyes again. Climbed aboard the Dreamweaver train. Driver, take away my worries of today and leave tomorrow behind. Så du känner igen det här? Alldeles för väl. Sönderspelad stackars låt från när det begav sig. Men det som är så spännande att först låter det som Jean Geljar, sen låter det som Styx, och sen skiter han i allt och tänker jag kör mitt eget istället. Men den hamnar ju på andra plats på Billboard Hot 100-listan. Ja, det tror fan att den gör det. För det här är en sån här, vad de säger, öronborrare. Öronborre, vad är det? Det är en sån där låt, det är en sån där låt som man hör och den försvinner aldrig. Vi har ju alla några såna där som men till den exempel har redan försvunnit ifrån mitt huvud. Ja, men tänk nu så här, den nya versionen av Rock and Roll Over som ligger på strömmande medier, det är en sån här öronborrare. Därför att många de tycker att det här är värsta skiten man har hört, men de måste lyssna en gång till och bara en gång till och bara en gång till och sen sitter den där inne och borrar i huvudet på dem. Jaha, du menar den med dunka-versionen? Men för mig, jag kände bara igen refrängen på den här, inte resten. Men det står ju också att det här är ett av de första rock- och popalbum som använder synthesizer som dominerande instrument också. Oj. Ett av de första, inte de första, ett av de första. Ja, lyssna vad han säger. Huvudsakligen Mogg. Jag hör... Mogg. Och Mellotron står. Mogg och Mellotron står. Mogwai, det är en väldigt söt varelse som finns i Gremlins. Mogwai. Ja. Men jag frågar bara, alltså, hur passar det här in med Slade och Kiss? Inte tätat. Det kanske det gör. Det kan för er som så här. Vi har lyssnat på en låt, vi kan inte döma honom för det. Vi har ju haft funkband, vi har haft skäggband och vi har haft mycket konstiga band som förband. Så det där funkar. Jag börjar bli van att det är konstiga band som förband.
Ja, men det verkade ju när vi hade den här träffen i helgen här. Det var ju många som verkade gilla Hydra helt plötsligt. Ja, Hydra var jätteinne, speciellt hos skäggmurven Clifford där. Ja. Han ville ha Hydra, det var mycket Hydra-prat. Vi vill alla ha en liten Hydra. Ja. Men Jaha, det är du så... tänkte så då? Jaha, Ja. Men det är så här, Roger, att kan det vara så här enkelt att man tog ett collage av band och satte ihop? För att man tänker ju så här... Men du får nog tänka istället så här, tror jag, Bernt, som är mycket enklare. Hur såg musiklandskapet ut på 70-talet? Det här är ju typiskt 70-tal. Alla de här konstiga banden vi har hört är ju typiskt 70-tal. Ja. Kiss bryter ju normen. För att de är inte heavy metal som alla säger sen på 80-talet. Och det har de aldrig varit. Det är ett rockband. Och rock lät ju så, Black Sabbath till och med var ju hårdare än vad Kiss är på sånt där. Men samtidigt så kunde de ju också vara löjliga på många sätt också. Och spela. Ja, så att det, fast jag tänker mer bara på det här teatraliska alltså. Som vi hade i förra programmet, de här Rare Earth som var jätteskumma. Alltså de, och Kiss är förband till dem, undrar hur den publiken kände sig där. Alltså. Ja, de kände sig överkörda. Ja, shit vad det här var. Ja, så att men det beror ju på vilka de har gått dit för egentligen. Så att de här konserterna är det ju Kiss som är det main attraction och Gary Wright är ju det minsta bandet på listan på allihopa. Mm. Och Slade är ju special guest här också. Ja. Och Slade är ju, det är konstigt att de inte kan headlina själva en turné i USA. Men det är det här med engelska band. Det är någonting, vissa lyckas jättebra medan andra aldrig lyckas överhuvudtaget. Det är konstigt det där. Ja, nej, jag försökte förstå det här. Ja. Och jag har bara fått den här förklaringen. Och dels handlade det om Sweet, det handlade om Björn Skifs band som heter Blue Swede i USA, och det handlade om ABBA. ABBA slog inte igenom som ett liveband. Nej. De är jättestora idag. USA, det är konstigt. Och Blue Swede, alltså Björn Skifs och Blå Blues, de hade sina hits, men de hade en promotor som skickade iväg dem, Gud vet var någonstans. Så att de hade sina hits och allt turnerande som de gjorde, det kunde de lika väl ha på Låt bli. Och det här jag tycker de följde så ju märkligt. de följde ju inte upp med någon platta, och sen första turnén fick de ställa in för de hade ju en viktig parkturné i Sverige. Just och det var så. Sen när de kom med bussen och flyget dit och skulle åka, då hade den där singeln försvunnit och tynat bort. Ugga Chagga. Så att vad var det Björn Skifs sa? Vi kom var ett halvår för sent ungefär. För det hade blommat ut alltihopa. Och antingen är USA väldigt på en gång, eller så är de late bloomers. Eller late bloomers. Det är typiskt USA. Där. Så nu åker vi vidare på turnén. Ja, nej, jag hade faktiskt en fråga jag ville ställa för att se hur ni ställer er till det här. En gång i tiden så hette det att Kiss inte sålde några skivor för att det var ett liveband. Ja. Men med tanke på att det inte är så mycket folk på konserterna, så undrar hur de fick den ekvationen att gå ihop. Ja, men räkna här nu, om vi säger så här. Kiss gick från 73, vi är på 75. Ja. Det har gått drygt över ett år. Ja. Så de har varit ute och harvat. Det har gått väldigt fort. Det är väldigt snabbt. Det är dagens idoler som har alla grejer klara via Idol kommer ju inte ut lika snabbt. De kan dö samma sekund som Idol är slut. Och samma med Mello där. De kan garantera att du får gå ut på en Diggiloo-turné och sjunga där. Eller så blir du inbjuden på Allsång på Skansen om du hade tur då. Men bygga upp en turné, den tiden är förbi. För att det Kiss gjorde var ju att turnera hårt, och där har de nog fått det här ryktet liveband. För de var ju, tittar du på dina listor här, de är ju ute hela tiden. Ja, visst, absolut. Kors och tvärs över hela USA. Och så ska vi in där att de har spelat in första skivan, Hotter Than Hell,
Dress to Kill har precis släppts på våren här. Och nu kör man Alive. Och vi har redan börjat på produktionen på Destroyer. Och så undrar man så här, hur kunde bandet gå in i väggen? Ja, det var inte så svårt att förstå egentligen. De är ju produktiva, det kan man ju inte de är produktiva. Men varför är de produktiva? Ja, Casablanca behöver cash. Ja. Det är det. Och inte bara det, utan tittar du på plattan under den här tiden så var det 2 LP-skivor och sen var det turnerande. Och sen när bandet gnäller, ja vad fan, då stoppar vi in en liveplatta. Eller ska vi ta Greatest Hits, ni får själva välja. Och sen när bandet blir stora, då räcker det att komma med en skiva när man själv tycker. Ja, för att det är ju så det funkade på den här. Det finns ju inga sociala medier och tv är ju inte det lättaste att komma in på heller. Nej. Men det har ju Kiss lyckats där 75 med ett antal tv-tjofräser här. Ja, redan 74 egentligen också lite grann. Ja, så att det finns ju hur mycket roligt som helst om man tittar. Och det går ju fort. Det går så jävla fort. Det är det som är läskigt. Ja. Men när vi var små så tyckte vi inte att det gick fort. Vad lång tid. Nej, men alltså, vi har ju inte ens kommit upp i 2 år. Alltså, Nej, lite över 2 år egentligen. Ja, så att men det är tufft. 12 september, då är de i Greensboro och då är det Slade och Gary Wright där också. Arenan tar 5000, det är 3813. Så det är väl helt okej. Ja, det är helt okej. 13 september. Men det roliga är att jag hade gärna velat se den där konserten, för Slade har jag alltid gillat faktiskt. Det hade varit absolut. Det är ett bra förband. Lite lustiga ser de bara ut ibland, men det är en annan sak. Det ska de, det är deras... Ja, det är deras. Ja. Och sen 13 så är de i Norfolk i Virginia och då är det Slade och Gary Wright och det är 5000 arena, 2727 pers där. Men när man tittar på alla de här konsertaffischerna, det är fan Dress to Kill igen här nu. Det var det ju inte tidigare, då var det ju första Kiss-plattan där de hade kastat om alla ansikten. Nu är det Dress to Kill på allting. Men då har de väl fått det här presskittet kanske och använt det. Antagligen. Men det kommer säkert ändras på vägen. Det brukar det ju göra. Ja, redan den 14 september i Wilkes Barre i Pennsylvania. Där har de bytt affischen. Då är det inte det där någonting presskittet från den här liveplattan på den där? Eller är det Bernts biografiers bilder? Jag vet inte. Det där är någon... Jag känner igen bilderna. Vänta, pratar ni om Kings College Gymnasium? Ja, det är den. Ja. Är inte det där de bilderna du hade på dina biografier på medlemmarna när du körde fanklubben? Men de där är väl presskittet? Nej, det är i så fall de efter som är på... Jo, men den är ju från det kittet som framförallt amerikanska Kiss Army-ungarna fick i sitt första paket. Och då var det ju en liten bild och sen så var det mycket text. Och här har vi tagit bilderna och bara klippt ihop. Varför? Man har tagit bilderna men man har gjort en egen logga. Ja. Loggan är ju jättekonstig. Den är ju missbildad. Ja, men den är ju missbildad. Kåt är ju missbildad. Men jag kan förstå det här. Titta på S'en då. Är det den som gjorde inspiration till den här fula som de använde här nu senast? Hot in the Shady-loggan. Tänk så här, det här är tiden som de allra flesta inte har tillgång till en reprokamera överhuvudtaget. Nej, och vill man göra någonting större, då får man rita det större istället. Ja, och men det där störde mig jättemycket. Ja. Men blir det inte störd på alla blysatta typer? Som är Kings College Present och sen allting nedanför Kiss-loggan. Det är ju sån här blytypsnitt. Ja, men det är ingen fara. Det ser bra ut. Showen börjar 8:30 p.m. Ja, de hade någon förband som heter Diamond Rio. Jag har inte hittat typ någonting om dem. Diamond Rio? Vilket coolt namn. Var det någon sån här udda band nu igen eller? Ja, jag har inte hittat någonting med dem. Ja. Diamond Rio, Dirty Diamonds full album. Ja, men jag sökte på dem 1975, så det där är väl senare. Det här är från 76, så de kanske fick ju skivkontrakt då. Det har du inte tänkt på. Nej, men vi pratar 75, då hade de inte släppt skivan. Nej, men de är ju förband då. Tänk på det. Nu ska vi lyssna.
Nu kommer de här. Ja, jag är beredd. Ja, det är bra. Mycket cowbell. Ja, det här är tufft. Det här vill jag gå och titta på. Ja, det där var ju någonting att hänga i julgranen. Där kommer Clifford jaga nu. Ja. Fast det här påminner mig om... Alltså det här är en... Ja, men det är typiskt 70. Det här är en kombo utav Stars och Rolling Stones. Ta de två, stoppa dem i en blender, så får du det här. Så får man det där, okej. Ja. Och det är inte dåligt. Jag tyckte det lät som typiskt 70-tal. Ja. Det värsta är... Det kan vara så att jag har den här. Det kan vara så. Kände du sög alltså, tarmen ja, där? Men, låten kändes så bekant på något vis. Men du vet, ibland när man hör vissa låtar så tänker man, nej, vet vad det här är? Och så, nej. Men då får man ju ta fram Razam, fast vi vet ju redan vad låten heter, så det har vi ingen nytta av. Jag var med intresserad av det. Bandet vet vi, Diamond Rio. Men det var spännande. Okej, då har vi lärt oss något nytt. Sen den 15 september så skulle det vara produktionsdag då med Bob Ezrin för Destroyer, men det ställs ju in, det är ju här de här meningsskiljaktigheterna börjar mellan Kiss och Casablanca. De här förhandlingarna där. Ja, precis. Så de har de här dagarna planerade från den 15 september till 26 september. Oj, så många dagar. Det är ju 10 dagar. Ja, som man schabblar bort bara. Ja, för de hade ju planerat att börja spela in Destroyer den 29 september, men det vart ju inte av. Nej, det där... Bernt, ta det lugnt här. Du låter och rumlar och har det. Ja, men jag måste ju... Jag har ju renat här. Ja, det låter väl. Ja, det är renat. Så då var det ingen inspelning den 29 som du har skrivit där då? Nej, det är frågetecken eftersom den vart framflyttad ju. Och bandet är inte på turné heller där då? Nej, de har ju antagligen planerat för att göra det här, och så blir det meningsskiljaktigheter och så blir det tjafs där istället. Otroligt att man inte bokade in någonting annat där istället då. Aha, nej, men vi vet ju inte, det här kanske hände den 15 september. Att det bara... okej. För dagen innan är de ju i Wilkes-Barre där i Pennsylvania. Ja. Och sen efter den konserten skulle de ju då börja med sån här inför inspelningar, liksom rehearsal och de här grejerna. Men nej, det var ju inga. Nej. Ja, där ser man. Ja. Svart slut på månaden där. Okej. Ja, så den 29 skulle det börja spelas in. Sen den 30 skriver ju Paul ett sånt här kontrakt med ASCAP. Vad är det för någonting? Det är sån här American Society of Composers, Authors and Publishers. Alltså, vad var det nu, Marco? De licensierar musikverk, samlar in royalties, betalar ut royalties. Det är ungefär som svenska STIM skulle jag misstänka. Okay. Så ja. Är det för att han ska göra låta, han ska kränga vidare då, eller? Nej, jag tror att det handlar mer om att de vill skydda sina låtar, för de har ju inte gjort det här tidigare, vad jag vet om i varje fall. Hade de andra, har Gene Simmons kontrakt då redan, eller? Det ska jag ha osagt, för jag har inga uppgifter om det. Men jag misstänker nog att alla gjorde det vid den här tidpunkten runt där. Ja. Det finns ju en sån här organisation till. Har ni den förkortningen i huvudet? Nej. Den heter BMI. Och de är konkurrenter. Jag vet inte varför de är konkurrenter, men... Så att om man tittar men USA verkar vara fullt ut av sånt där. En som är bra och en som är lite budget sen. För Sverige hade väl STIM och NCB, va? Ja, de har 2 olika uppdrag, men ja, det stämmer. Och sen så kan du hitta, istället för NCB så kan det stå, jag tror det står Stemra, eller om det står Stema. Stema eller Stemra. Okay. Det är tyska motsvarigheten. Och så finns det en uppsjö av dem där.
Se hur mycket matnyttigt vi får rätt på när vi reder ut datorn. Men jag betalar till Steam för musiken i butiken. Ja, det är ju skyldig att göra. Ja, fast jag spelar ju bara för mig själv. Jag spelar ju inte för de andra. Det är som försvarstal när de kom på besök. Säger Har de varit på besök? Ja. De var på hela Pipersgatan. Kommer de in så här, jaha, brukar du spela musik? Ja, det är för att jag ska ha något att lyssna på, det är inte för kunderna. För jag börjar misstänka när de börjar fråga så här konstigt. Och så frågar hon lite, och så presenterar hon så att, jaha, nu kommer det väl. Och så frågar hur mycket kunder och hur stor butiksyta. Så man räknar på kunder, butiksyta, hur kunderna kommer i klump och så. Och då, det är värt det inte, jag betalar väl om året, är det 1200 spänn eller något sånt där. Och det kan jag stötta. En hundring i månaden alltså. Ja, då kan jag stötta dem helt och hållet för det. För nu får jag spela musik som jag vill. Så att och då är högt och bra och allt möjligt. Får du spela den musik du vill? Eller får du fast jag försökte förklara för henne att jag lyssnar mest på poddar och sånt där. Och P1. För det är ju sant, för Hasse lyssnar bara på P1 stort sett. Sa du inte det att du lyssnar på porrfilmsmusik? Nej, då är det ingen där nu igen. Ja, nu är han där igen. Nej, så att vår butik gör rätt. Vi har till och med ett fint klistermärke på dörren. Tack för informationen. Ja, så att det är bra. Lär oss något nytt om det också. Ja. Så ni ser, september gick ganska fort. Ja, de ställde ju in massor, så det var så jävla konstigt. Det gick så fort. Nej. Men jag hade för mig att de var på turné hela tiden. Så säger du att de ställer in över 10 dagar. Ja, det finns ingenting mellan 14 september sen till 2 oktober. Ja, det är konstigt. Men sen går de på turné. Ja, sen... Det är nog härifrån det börjar hända lite grejer. Inte den 2 oktober händer inget. Nej, men det börjar. Du ser, de är i 2 oktober. Det är knappt vi ser åskådarna där. Jo, men 2 oktober så är de i, vad heter det? Syracuse. Eller Syracuse. Ja, säg du. Det låter nästan roligt. Syracuse. Ja, det ligger i New York i varje fall. Ja, förorter. Ja, och det är ändå 8300 i kapacitet. Sen är det ju bara 2300. Ja, det är det jag menar. Det börjar gå uppåt i arenorna. Och så är det 2300 pers där. Och sen är det en band som heter James Montgomery Band. Men de har vi väl lyssnat på, här för mig. Ni vet att Billy Squier spelar det här bandet fram till 74. Blues. Låter som man är på Fasching. Ja. Fasching brukar låta så här. Det ska dessutom vara på den tiden som man rökte inne på Fasching. Det var tidigare. Det låter fortfarande så här. Det där är sån där musik som jag kan tycka är roligt live. Men jag har jättesvårt för det. Det kallas för funk-influerad bluesrock, kan de kalla det för. Funk-influerad. Vad bra. Släng in alla funk-influerad bluesrock. Okej. Funka live är det jättebra, speciellt på såna här ställen som Fasching, där har jag sett såna här artister och då kan man tycka, vad bra de här är, och så kommer man hem och så ska man sätta på dem på Spotify. Nej, vad jobbigt det här var att lyssna på efter ett tag sedan. Det funkar inte riktigt. Vi går vidare till 3 oktober. Då 3 oktober. Upper Darby, Pennsylvania. Och där säljer de ju slut på en arena som tar 2877 personer i varje fall. Nu är det slutsålt helt plötsligt. Men det var väl inte så konstigt, det är ju jättemånga band här ju. Nej, det är ju olika datum ser jag nu. Okay. Precis. Ja, det har varit lurat. men det verkar vara ett hett ställe, för det är typ Tennessee som spelar där och det är Leo Sayer spelar där. Ja, men vem fan vi ser på Leo Sayer, det är Bernt det. Det är Bernt som vill se det där. Kanske inte nu, men 74
74 var... nej, men det är som så här. Jag var ju jag hårdknarkade Tiffany under de här åren. Och det jag säger var ju definitivt med. Det var många sådana här band du aldrig hört talas om efter de här Tiffany-åren. Men vänta nu, var inte Leo säger med i posten några gånger också på affisch? Han var med där. Han var ju jättestor, han hade någon jävla hit där. Men det är inte han vi ska prata om, skit i honom. Men de har ett förband som heter Fallen Angel. Det var det här vi pratade om innan då. De skulle sen bli kända som Stars. Ja, det var Bernts favoritband. Ja. Han har lovat en podd om det där. Men som ni vet så är ju Bernt en väldigt upptagen politiker. Så att vi får se när det avsnittet kommer. Ja. Och det är ju tydligen Billa Coin som upptäckte dem och hjälpte dem framåt. För att han fick ju väldigt bra respons på sin Angel-special han gjorde där. Ja, kommer en Stars-special nu då? Ja, han har ju lovat det. Han lovade det på slutet på den att han ville göra Stars. Men det har inte jag sett. Ska vi lyssna på Fallen Angel? Ja, menar du att det är bra? Nej, det har jag inte sagt. Men om det låter som Stars eller om det är något helt annan musikgenre. Är det så här Bernt-band? Jag vet inte. Okej. Då... Bernt är helt så här, yes! Ja, men han har mycket konstiga band där. Han är ju äldre än oss, tänk på det. I'll take my girl dating at the drive-in. Our love's gonna be written down in history, just like Romeo and Juliet. Det där lät ju Mell. Fy fan. Det där tyckte du om, Bernt. Försök inte ljuga bort det här nu. Det där älskade du. Alltså det här är ju lite grann som innan Kiss så hade de ett annat band. Och så gjorde de en skiva. Så när de lyssnade på den sen så sa de, fy fan, jag säger underbart porrfilmsmusik. Men de sa, fy fan. Och jag säger samma sak här. Det fanns några godbitar man kunde plocka därifrån. Men jag känner ju igen sången, men de är en helt annan stil. Det är ju nästan disco-beat på det här alltså. Så här lite... Jag vet inte riktigt. De bytte till Stars 76, det är bara ett år senare. Ja. Eller ett halvår senare som de bytte. Och sen slängde de ut den här stilen. Det är det här jag tycker är så otroligt fascinerande. Så du menar att Stars låter inte alls så här? Så att det är någonting jag ska se fram emot, den där Stars-specialen? Ja, det borde du göra. Okej, vad bra. Okay. För det här såg jag inte fram emot om det var så här det skulle låta. Jag såg fram emot... det är lite som svensk mello på 70-talet där Maria och Sonett ska sjunga och nej fy fan. Eller han finska som jag älskar. Det är min favoritlåt på sommaren. Fred eller vad han hette. Rumpa mot rumpa. Boom boom. Det är den. Det är en mello. Det är finsk mello. Ja. Det här är inte det här från 75. Ja, Pyllu mot Pyllu. Pump. Rotterdam, det är i alla fall i Nederländerna. Tänk att vi kom ifrån ämnet så mycket. Bara för att du inte kan låta bli. Nej, det är så skönt. Kan låta bli att vara tyst. Här är den, Portugal. Han hade Freddy. Och låten heter Pump. Ja. Marco. Kauniita naisia aiemmin katselin minäkin. Sellainen hurmuripoikako. Han är en humorpojke, säger de. Humoripojke. Menneet on menneitä haittaa. Ei roihuva rakkaus kaiken sellaisen mielestä vei. Pylly vasten pyllyä pumppuu. De sätter rumpa mot rumpa och sen ska de pumpa. Det funkar inte så.
Alltså, jag blir lite orolig att du har det här på en spellista någonstans. Det är min Portugal-spellista. Ja, jag har chockat dig nu. Marco, vi måste ha... Jag vet inte var vi ska ha den här specialen, men vi måste ha en om Gunnar Wiklund och en om Östen Warnerbring. Och Östen Warnerbring har åtminstone en Kiss-koppling. Ja, det har han. Ja. Tjena, men den där, vad hette han, Freddy? Ja, Freddy, ja. Ja, den påminner om Fallen Angel. Fast de sjunger rumpa mot rumpa, men, pump. med musikstilen. Jag älskar den bara för att den är så dålig text. För de säger så här, åh, du är en humorpojke när du går genom stan. Vadå jävla humor? Du vet, Marco, att den där finns som video. Ja, jag har sett den. Jag älskar den videon. Ja. Jag brukar spela den till min mamma och så säger mamma, ta bort den där finska skiten. Usch, fram med Julio Iglesias istället, säger jag. Ja. För den här videon är så bra. Nej, så att när jag och barnen går till poolen, eller min för detta fru Carina när vi gick, då går man så här, bongo, och så går man så här lite, och har en öl i handen och har det jättetrevligt där. Och så blir man lite dragen samtidigt. Då är det jättebra musik det där. Och så rumpa mot rumpa. Och det är första dagen när man kommer till Portugal. Sen hamnar den spellistan någon annanstans. Och Bernt är jätteglad när vi drar fram sånt här. Ja, det förstår jag. Ja, då går vi vidare. 4 oktober då är de i Passaic i New Jersey där de spelar 2 konserter. Och en annan tar 3397 personer. Det är slutsålt på bägge konserterna. Det är att de gör 2 shower. Vänta, vad pratar vi om? Gunnar Wiklund, Östen Warnerbring? Nej, 4 oktober Kiss. Okej, tack. Fan, bra. Är du inte med, Bernt? Så det är nästan 7000 på den där konserterna tillsammans. Det är 2 shower. Att de orkar, fan, man ska ju vara helt slutkörd. Ja. Tänk dig själv att spela in en live först. 2 timmar. Sen tar vi en paus och så kör vi en live till 2 timmar. Fy fan. Och ändå sitter vi bara och pratar. Ja, men tänk, showerna de höll ju inte på med max 45 minuter liksom. Ja, just det. Kiss var ju korta på den tiden. Ja, 60, 70, 75 minuter som max. Och det är Savoy Brown. Men var inte showen lite längre när Alive kom ut i alla fall? Nej, de vart ju inte det. Vi vill tro att det var så. Ja, men det var inte det. Alltså, jag tror att de höll på runt 70-75 minuter max alltså. Ja, okej. Men de har ju Savoy Brown som precis, förband. De har vi pratat om tidigare. Så. Det vet vad det är. Okay. Sen finns det ju faktiskt 9 minuter på video från första showen. Vad häftigt. Ja. Med Edgar är det Super 8 eller vad är det för någonting? Ja. Super 8. Med ljud. Med ljud som någon håller på efterhand eller original? Okay, vad det här kommer att vara ett fantastiskt avsnitt. Vi får se finsk Eurovision från 75. Vi får se Kiss från 75. Och sen är det samma dag så är det Bernts favorittidning Cashbox Magazine. Fissa. Alltså du var tvungen att dra upp den en gång till. Fan vad fint. Ja, men de gör faktiskt en recension av live-skivan. Då säger Bernt den är köpt. Men man kan ju säga ändå från den här konserten 4 oktober i Passaic här nu. Det nu det börjar hända grejer med att det kommer människor på konserterna. Lugn och fin, vi vet inte. Du har bara sett en konsert och du säger det, nu händer det saker. Jag har för mig att du sa efter Cobb och Hall också, nu händer det saker. Och så kom det en gubbe och tittade på showen dagen efter. 5 oktober så är de i Rochester i New York. Och då är det kapacitet 5600, det är 5600 personer där. Nu har det hänt sak där, dagen efter i alla fall. Men då har de ju den där affischen med pudelfrillorna, det är därför de drar. Ja, de är tillbaks på dem igen nu. Det är 80-talet, är på 70-talet. Och då har de ett förband som heter Black Sheep. Svarta fåret. Det börjar bli lite hårdare band hela tiden. Ja. Det är inget jag har
Och det här är inget jag har hört än. Men jag förstår varför jag inte har hört det här. Ja, jag började tänka på den där filmen som om den där lilla pojken som är ute på turné och ska göra en artikel till Almost Famous heter filmen. Aha, okej. Pojken som åker på turné och ska skriva för jättestora rockmagasinet, så ser han turnera med det här bandet och så blir han jättegod vän med en groupie där. Så tar hand om pojken. Det har jag missat helt. Nej, du måste ha sett det. Almost Famous. Det här. Bandet är med i en flygolycka och då kommer det så här... Det är ingenting som jag känner igen. Känner du inte igen det? Nej. Han ska skriva en artikel. Han ska skriva till om bandet till Cream Magazine, tror jag. Jag tror att det är till Cream han ska skriva den där artikeln. Men har du inte sett den här Almost Famous? Då ska man se jag har den och jag har sett den. Ja. Och jag har diffusa minnen av för det är superlänge sedan jag såg den. Ja, den är väl från mitten av 90-talet har jag för mig. Mm. Från 95 till år 2000, någon gång där har jag för mig. Ja, jag känner inte igen den här överhuvudtaget. Du känner inte igen den? Nej. Bernt, var är du någonstans? Han är väl att hämta filmen eller någonting. Ja, men kom tillbaka Bernt, vi har ju den här på digitalt. Ja, vi har en digitalt där också. Har ni sett? Ja, det är det andra, det som är på DVD. Det var inte filmomslaget. Filmaffischen såg ut så här på bio. Ja, och så här ser DVDn ut. Men jag vet inte om de använder den där affischen, om den varit ratad på någon, att det är för lite... Att det är för mycket sexaktigt i den. Jag har ju the untitled. Vad fan står det? The extended cut. Så finns det en extended variant på det. Den är ju jättelång redan ju. Ja, men det är väl massa snusk i den här då. Ja, men det är en bra film. Det är en bra film faktiskt. Man kan se hur det var. Det är så här. Din digitala version som du har är 118 minuter. Min är 151 minuter. Åh herregud vad mycket mer de har. För att det är en bra film och den fick priser har jag för mig också. Mycket priser. För de här Black Sheep, efter konserten så körde deras lastbil med utrustningen körde av vägen så all utrustning var kaputt. Oj. Ja, de var tvungna att upplösas kort därefter. De hade inga pengar att köpa nya grejer. Oj. Och han Lou Gramm då, han bildade ju Foreigner 76 då. Med Mike Jones. Ja. Den stora gitarristen i bandet. Ja. Alltså är de vänner? Ja, de spelar väl fortfarande som, men jag vet inte vilka som är med i bandet längre. Foreigner, det är ungefär som Journey, det är en jävla röra. Ja, men det är ett bra band. De har mycket, gillar man den här arenarocken så finns det mycket hit. Och de har ju sen på 80-talet, vad hette den där stora hitten på 80-talet? I want to know what love is. Ja, precis. Men det kom en ny förbättrad mix på den och mastrad variant och jag satte den i min spel. Den är jävligt bra låt faktiskt. Ja. Fast den är lite enkelspårig på efter ett tag tycker man, men de sjunger bra på den i alla fall. Ja. Men så det har varit en dålig grej efter den där konserten. Och samma dag släpper de med singeln Come on and Love Me Getaway i Japan också. Vad häftigt. Det är en bra låt. 6 oktober så är de i Allentown. Och då är det en arena som tar 4510 och det är 4400 där. Ja. Och det är REO Speedwagon. Det är de där, kärleksbandet. Ja. Nu får du beröm, Roger. Nu får du beröm. Ja. Det är så här Bernt-band, det där, riktigt Bernt-band. Ja, det finns någon skiva. Ja, sen samma dag så skriver Cadillac Evening News om Kiss också att de ska ju komma dit och... Är det första april? 6 oktober. Jaha, det var så jävla sent på året det där. Ja. Alltså, hösten har väl börjat när man kom och tittade. Fan, det måste ju varit kallt när de åkte med där dräkterna där ute egentligen. Ja, ja men
Vi tar den när vi kommer till Cadillac. Det är om några dagar här så ska du få se. 7 oktober så är de i Kalamazoo och då är det Styx och Hammerhead. Styx vet väl alla vilka det är? Ja, Styx som man har hört. Hammerhead finns det ingen information och det finns massor med band som heter Hammerhead. Jag kan inte associera någon till det här. Nej. Men arenan tar ju 10 900. Tyvärr har jag inte antal åskådare där. Nej, men det är stor arena i alla fall. Ja. Var Styx stora vid den här tiden? Det måste de väl ha varit? Eller håller de på att bli stora? De vart väl större 76 tror jag. Är det då de här... Ja, för då öppnar de ju till Kiss också under 76. Okay. Det är då det börjar bli riktigt stort. Okay. Ja. Det finns, jag tänker på 3 band som blir ganska stora under samma period. Nu finns det många fler. Men jag håller på och lyssnar på Geddy Lees biografi. This Effing Life. För jävla bra biografi. Men så Styx, Rush och Kiss, de har ju plattor, alltså deras första plattor kommer typ samtidigt. Rush första kommer i januari 74, Kiss i februari, Styx är någonstans i det häradet. Det finns det flera av de här banden som kommer med sina första plattor precis i början på 74. Men Styx är inget band för mig, har aldrig varit det. Nej, men det roliga med Styx är att de släpper låten Lady 73, men det blir ingen hit förrän i början av 75. Den hamnar på topp 6 på Billboard alltså. Ja, men det är så här slow starter. Man förstår sig inte på det där. Nej, jag har aldrig, jag vet att när jag började köpa skivor så fanns det skivor, men det var ingenting jag föll för. Sen den 8 oktober, vi går vidare här, så gör Kiss en timslång intervju med en radiokanal i Cadillac över telefon. Ja, det de ringer upp, den så lyssnade, det var den här gubben som gjorde den här dokumentären om Cadillac. Precis. Den är med där när han ringer upp och de är lite roliga. Är du förberedd där? Och vi kommer snart och ladda. Undrar om det inte är den intervjun som någon tjej ringer in och så ställer Paul en fråga så här, varför ringer ni hit för? Jo, för att ni ringde ju till mig och sa att jag skulle ringa upp. Nej, det kommer det så. Ja. Jag vet inte om jag blandar ihop den med någon annan, men jag vet att det finns. Jag kommer ihåg att han pratar med Gene, det är den här radiokillen. Ja. Han som filmar och gjorde den här dokumentären som kom i samband med jubileumet där, riktigt roligt. Och han pratar med det, och Gene är alldeles till sig där. Vi ser fram emot det här blir stort och grejer och så. Det blir typiskt här, först är lite ödmjuk och sen kommer det här. Ja, det blir gigant, det blir stort, det är så. Oj, hela stan kommer, helikopter, flyg och allt. Det blir så här, kan du inte lugna ner dig någon gång? Nej, så att det är lite häftigt där. Och speciellt när man har fått höra, har ni sett den dokumentären? Ja. Vilken av dem? Det finns flera. Den som diskjocken gjorde. Ja, precis. Ja. Den senaste som kom vid jubileumet här. Jättebra. Jag la upp den på Let Me Know, vår grupp där, Encore, för att visa att den fanns där nu. Jag tyckte den var lite, den är en 25 minuter lång. Precis lagom också. Nu rullar vi vidare. Men samma dag som de gör intervjun så skriver ju The Western Herald en recension från Kalamazoo som var den 7 oktober. Okay. Det börjar komma lite konsertrecensioner här också. Sen den 9 ser de ju då på High School Gymnasium i Cadillac då. Och det är ju 2000 pers där. Och den tar in 2000 och de har ju ett lokalt band som heter Double Yellow Line som öppnar åt dem. Är det den här biljetten från den konserten? Ja. 3,50 per person. Nummer 364. Häftigt. Men jag säger det, ett halvår senare i Stockholm 15 spänn. Så att... men de spelar ju på en torsdag, det har jag aldrig tänkt på. Jag har aldrig tänkt på att det var en spelning, att det var mitt i veckan. Så att torsdag. Men jag ska återkomma till den här när de åker bilen genom stan. Ja. Om man tittar riktigt noga på den så är det ungefär 50 personer som springer runt bilen.
Sen är det bilar som åker i bakgrunden. Man får ju känslan av att de har stängt av hela gatan så det är värsta paraden. Men det är det ju inte. Det åker bilar bakom och så jag bara, vad fan. men du har ju med han diskjockey, han står ju där och han säger, jag har för mig att, om jag kommer ihåg rätt, jag har mina lila byxor på mig eller vad han säger. Och man ser hans lila utsvängda byxor, men bilderna är... Nej, de är väl färg. Filmen är ju färg, har jag för mig. Ja, det är färg. Ja, den är färg. Och sen är det svartvita bilder som är tagna. Men den är riktigt rolig att se i alla fall. Men den var ju full då, den där konserten, helt och hållet. Tänk om de hade filmat. Det var ju lite film med i dokumentären. Riktigt häftigt att se. Men när du klipper den här podden sen så ska du lägga in publikbilden jag har med från Cadillac. Ja, det gör jag. Så du behöver inte oroa dig för det där, Roger. Då är alla är sminkade på bilden. Ja. Alla på hela läktarna. Det är häftigt. Ja, det är skitcoolt. 10 där sen, så då får de ju nyckeln till Cadillac-stan därifrån borgmästaren och hans stab under lunch där. Det är då de sitter sminkade vid lunchbordet, borgmästaren. Ja, borgmästaren måste... Vilka fan är det här? Ska jag se ut så här? Och sen får han lära sig att visa tungan sen. Var inte borgmästaren själv sminkad som Gene Simmons? Jo, och så sträcker han ut tungan. Och håller på så. Gene, nej, så här ska du göra. Jag vet. Jag har gjort det här längre än vad du har gjort. Ja, men det finns ju på rörliga bilder det där. Ja, det är jätteroligt. Någon tant sitter där, Peter Criss sminkad eller någonting. Ja, det är ju de som är i skolan, jobbar där och många sånt där. Och borgmästare, sekreterare och liknande. Men det är rätt så sjuk historia egentligen. Men ni vet att de planerar det här redan i november 74. Det var där han Neil, vad hette han nu som arrangerade? Neil Seff hette han det? Nej, det var ju fotografen. Ja, han som skickade brevet, ja. Ja, det skickades i november 74. Det hade du ju med i ett avsnitt där vi pratade om att det här datumet fick de brevet. Ja, just det, så var det. Bra. Ja, du har ju haft dagbok, Roger. Ja, men jag ihåg din dagbok här nu. Nej. Ja, vi hoppar vidare. 11, då är de i Columbus och då är det Black Sheep igen. Och då är det en mindre arena, de tar bara 3,9, det är 2,000 där. Och så går jag live in då på Billboards 113:e plats också. Är det en bra lista nu, Bernt? Billboard albums? Ja, Billboard. Den är godkänd. Ja, okay. Du säger inte jag kan gå och hämta den för det. Jag har inte den från 75, jag har den från 79 och 80. Okej. 12 så skriver ju Grand Rapids Press en artikel om Kiss. Och Kiss skulle ha förberett sin Europaturné här. 12 och 13. Hur gick det med den då? Ja, det gick ju inte sådär. För den 14 oktober så skulle de ha spelat i Köpenhamn i Danmark. Ja, just det. Men det är ju här det börjar hända. Alltså har de märkt att det har börjat hända för mycket saker innan. Precis. Och då vill inte de göra en Björn Skifs och åka till Europa och spela för inga. Precis. De vill fortsätta det här segertåget till USA. Så Bernt får vänta. Det här är ju lite grann som med Van Halen. För att deras resonemang var, vi åker inte till Europa, vi är så jävla stora i USA, vi behöver... Ja, det har de har alltid haft det. Att de kom sen till Monsters of Rock. Var det 84 de kom? Ja, 84. Ja, 84. Att de kom då, det är otroligt egentligen. Så att, hade jag vetat vad jag vet nu, då hade jag ju trott att de inte hade någon pass. Ja, men det är det här att man måste ta vara på tiden där. Okej. Ja. Samma dag släppte de ju Rock'n'Roll Night Live-singeln i USA också. Ja, just det, den släpptes som singel, ja. Ja, precis. Vad var det på baksidan då? Var det en... Oj. Är det studioversionen och sen Nej, Rock'n'Roll? Ja, det är nog studioversionen på den. Ja. Det finns lite olika vad jag vet. Precis som ni säger, en av dem har studio respektive live. Men jag vet inte, jag har ju
när vi tittade igenom min singellåda förut, då hittade vi ju den där jäveln, kommer jag ihåg. Ja, Och det men var... undrar om det inte var Nothing to Lose live på baksidan. Ja, det kan det vara. Låt den vara, Bernt. Fint här nu. Ja, det är för långt att gå. Ja, det är bra. Ja, samma dag så är det någon tidning som heter Northern Living Newspaper som skriver en artikel om Kiss också. Ja, mycket skrivande helt plötsligt. Här. Ja, det börjar hända grejer här. Ja. 17 så var det planerat på Konserthuset i Stockholm. Tänk Bernt om du hade fått se dem på Konserthuset. Det hade varit en klassisk spelning också. Det hade det varit. Men då är frågan om de hade gjort det där 17 oktober. Hade de kommit på Destroyer-turnén 76 med Alive-dräkter? Nej, det hade de inte. Vad hade du velat se? Destroyer-turné med Alive-dräkter eller Alive-konsert med Alive-dräkter? Alltså, grejen med Konserthuset, och det är få som idag är yngre som fattar det här. Konserthuset på den här tiden, it was the shit. Det var liksom dit som alla var. Ja, men det är en bra ställe att spela på. Det är mycket bra där. Det är inget fel på det. Sweet var där flera gånger. Sparks var där 75. Jag kan inte förlåta mig själv för att jag var 13. Jag borde ha gått och sett dem. Men i alla fall. Och det finns ett gäng med andra artister som har spelat in på Konserthuset. Och för många så är Konserthuset, men det är där som de har klassiska konserter. Nej, inte då. Men tar inte de bara typ 3000 personer och sånt där, 2,7 eller någonting? Ja, men det är ju mycket. Ja, men om vi säger att Kiss hade kommit här nu, hur om vi säger så här nu ska jag lägga in en brasklapp här. En modern brasklapp. En bra. Bra, de tar som du säger 2,7. Jag tror att det är något ett sånt. Annat ställe som jag vet, och bara nämner namnet så kommer Bernt säga, vilket jävla skitställe. Annexet vid Globen. Som tar ungefär det här 2000 pers, 2700 pers någonting. Och Konserthuset är ju så jävla mycket bättre. Varför gör man inte de konserterna i konsert? Är det någonting som har blivit att man kan inte ha sådana konserter där längre? Jag har undrat det jättemycket, varför det är på det viset. Det kan å ena sidan vara så att den alltid är upptagen. Det kan vara så att de vill ha mer betalt. Eller är det att man inte kan ta bort sittplatserna där? Det kan du definitivt inte. Sittplatserna är fast. Så då går inte eller så är det K-märk som de inte vågar släppa in hårdrockspublik där. Nej, det tror inte jag. De har ju haft Jimi Hendrix och fan, The Purple har ju... Nej, det tror jag. Tror vi skulle inte... Fan, jag har ju varit på... Vad heter det där klassiska i England där? Det här runda... Albert Hall. Jättefint ställe. Och att man blir bemött på ett... Och då blir det ju... Du tar ju det... Jag gör ju inte sönder någonting där. För det är så himla fint där. Och jag säger... Ljudet där när jag såg Ghost, det var otroligt. Och hela det är den bästa Ghost-konserten jag har sett. Jag kan säga att Konserthuset är en jävla tråkig arena att sitta i. Men det är ju, men det låter bra. Och jag har ju ändå varit med om att titta på Boney M när hela deras scen rasar. Det är bra. Får jag ställa en fråga då? Med tanke på att det var nästan 16 000 på Gröna Lund. Hade det kommit så mycket folk till den här konserten? I helvete det hade. Det hade inte det, eller hur? Nej, inte då i oktober 75. Det hade det inte. Nej, det är lite för tidigt egentligen. Utan det där halvåret gjorde så mycket för Kiss i Sverige. Absolut. Vissa kom ju i rätt ålder också. Så det var redan problem för jag fick ju inte gå på Gröna Lund och pappa och mamma tyckte inte det var intressant. Nej, jag vet. För många i den här åldern som ville se på Kiss, precis som du säger, de fick inte sina föräldrar. Men det var ett annat problem, de hade ju inga pengar heller. Nej, det hade det. Men nu släpper vi den där drömmen och så går vi vidare. Det var 17 oktober. Nu är vi på 18, då har ju Alive gått upp till 81 plats på Billboard. Oj, det går fort här nu. Ja. Och sen Bernts favorittidning Cashbox har en helsida annons för albumet Alive också. Ja, de var rätt så läckra. Hur kommer det sig att de har annonsen och inte Billboard? Eller förresten, svara inte på frågan. Gör inte det. Nej. Den är billigare säkert, Bernt.
Ja. Sen 19 då är de i Orlando i Florida och då är det ju en arena som 7000. Jag har inte uppgifter om hur mycket folk det var där. Men de där konsertaffischerna är fan bland de snyggaste jag har sett någonsin med Kiss. Ja, den är ju färg också. Ja, de är helt grymma de där alltså. Men det är den här, de har ju gjort lite mer rök på den där bak också. Hållit på. De har gjort någonting med bilden. De är ju... Men det här är väl taget från samma som... Jo, men de har tagit från Red Room grejen där. Men de har gjort någonting på bilden. Om du tittar på Pauls läderjacka så ser den fixad ut. Ja, det är den är påmålad på något sätt. Men de målar på någonting. Kanske för att de inte ville att det skulle vara hår på deras konsertaffisch. Du har en bättre bild på nästa längre ner. Ja. Men de är... Men den är retuscherad på något sätt i alla fall. Ja, för om du tittar på Ace ser han lite konstig ut på den här. Ja, den är retuscherad. Eller om man har målat av den bilden då. Ja, det vet jag inte. För det ser ju inte, nu när man börjar titta när du säger att Ace är lite, han ser lite spacad ut. Och det kanske är avmålad den där affischen egentligen. Men den är snygg. Den är jättesnygg alltså. Och det är Bob Seger heter han. Ja, Bob Seger and the Silver Bullet Band. Oj. Atlanta Root Section som är förband. Alltså, Atlanta har vi hört och Bob Seger vet alla hur han låter. Ja, när fanns den i förbandskatalogen? Nej, jag vill inte höra på Bob Seger för det är tråkig musik. Det behöver vi inte. Nej. Vi behöver inte lyssna på Bob Seger. Det får Clifford ha för sig själv där istället. Ja, och 20 sen är de i St. Petersburg i Florida och det är samma förband där också. Arenan tar 8355, har inget antal där. Nej, okej. 21 ställer de in en konsert i Mobile, Alabama och jag tror att det handlar om att avståndet mellan Florida och Alabama är väl ganska långt. Det kan vara lite långt. Det var det jag satt och tänkte när jag såg det där. Ja, de var i Florida alldeles till. Sankt Petersburg har en rätt så klassisk indiebana faktiskt. Ja, okej. Ja, totalt ointressant, men det är bra att veta om man åker dit. Ja. För de är i 22 oktober så är de i Birmingham i Alabama. Då har de ju hunnit dit då antagligen. Då. För då med hela Atlanta Rhythm Section och alltihop. Ja, Bob Seger och det också. 5000 tar arenan, har inte antal åskådare. Men det ser ju samma fish bara det. Den är snygg den där. Det är väl samma promotor som har bokat den där kan jag tänka mig. För det är samma loggar på den som på förra affischen igen. Så det är väl någonting liknande där. För det är inte Casablanca som har gjort dem där inte. Nej. Okej. Ja, 25 oktober så går ju Alive upp på 71 plats. Så det går uppåt där. Oj. Och det är här där vi börjar bygga upp det här klassiska. Ja, och sen släpper de ju Alive i Japan 25 oktober också. Ja, det är först nu den kommer där. Okay. Ja, och Melody Maker Magazine skriver en artikel om Kiss. Det här är nog första gången de är med Melody Maker också. Nej, jag tror du har sagt det tidigare, Melody Maker. Har vi gjort om det inte var New Musical Express vi pratade om, eller Sound kanske. Ja, det kanske det var. Det var någon sån där konstig jävla tidning. Men Melody Maker var väl ganska stor tidning? Alla de här tre var jättestora. De hade olika kategorier kan man säga. Men jag köpte Melody Maker inte för artisternas skull utan för annonsernas skull. För jag ville veta vad det kom ut för skivor med olika band. Ja. De hade fler annonser än vad de andra hade. Usch, tråkig tidning låter det så. Ja. 26 oktober är de i Montgomery i Alabama också. Då har de ett band som heter Harvest som är förband. Det var inget bra förband för det var jättelite folk där. Ja, för det var en arena som tog 6000, det var 1857 där. Ja. Det är inte och en jättetråkig affisch också. Good time production. Om du köper biljetten i förskott så är det $5, men betalar du samma dag så är det 6. Och det är söndag eftermiddag, den är 2 p.m. ju. Ja, sen är det Discount Records. Det är någon location är det där man ska köpa biljetterna? Antagligen.
Also Appearing Harvest, det skrev man längst ner där. Men de här Harvest är något jävla progressivt rockband. Band som tidiga Genesis och Camel, okej. Varför? Men det är ju populärt med de här jävla banden där. Ja. Hade du dem i din lista där? Nej, Okay. Jag hittade för de spelade in 73, 75 så var det bara intensivt turnerande och skriva låtar till nästa projekt liksom. Ja, men då struntar vi i det bandet. Ja, 27 så har de ett temporärt datum för konsert i London. Jaha. Och 29 också Hammersmith Odeon. Eller? Nej, det står bara London där. Ja. Och 29 så har de också så här temporärt datum i Minneapolis. Minnesota. Det är svenskmarker. Ja. 30 så är de i Nashville och då är det Bob Seger igen och Montrose. De har vi pratat om tidigare. Och där är det någon som har kladdat och gjort en egen Kiss-profil på affischerna. Vad är det här för någonting? Gin ser ju ut som en jävla massmördare och Paul ser också ut som en massmördare. Vad har hänt? Jag vet inte. De kan förvåna då. Bob Seger, Montrose, Halloween Eve och det är på den. Ja. Men det är en arena som tar 8000, det är 5100 där i varje fall. Ja, det är rätt så mycket. Ja. Sen det 31 då är de i St. Louis. Och den arenan tar ju 10 154 och det är 10 154 där. Oj. Och det är tack vare det här förbandet då, Atlanta Rhythm Sections. Ja, eller hur? Men har inte vi... Hörrni pojkar, det här har vi pratat om förut. Pratar inte vi om det här i antingen förra... Jo, det var ju förra. Ja, för jag känner igen de här och jag vet också att vi vi har lyssnat på dem. Vi har lyssnat på dem förut. Ja, men då är det inte fel i huvudet. Mycket blås. Ja. Glöm inte Brownsville Station sen när de kommer. Så att nej. Och sen i oktober som de inte har satt någon datum så var det ju sån här i Frankfurt, München och Paris där också. Det är stort sett den turnén de gör sen ett halvår senare. Ja, fast de har lagt till lite till då. Och då är det inte Konserthuset längre, då är det Gröna Lund istället. Nej, och i England har de lagt till Birmingham. Men det är stort sett samma grej som man åker. För Paris är ju med och Frankfurt och sånt här, Tyskland och det. Ja. Det är häftigt egentligen. Någonstans här så kommer min pappa och ställer den nu klassiska frågan. Ja du Bernt, vad önskar du i julklapp? Jaha, är det där som du gjort ett ljug om i julkalendern? Det där? Du säger att du ska berätta en saga. Men det kanske inte är en saga. Men varför säger du att det är en saga då? Det kan ju ha att göra med att man ska ju väcka tittaren som sover. Stackarn. Ja, nu läser vi vidare. 1 november då når Alive 34 plats. Oj, det är bra det. Ja. Nu händer det. För att det är en Alive-skiva också. Ja, och sen 2 november så har de ett temporärt datum i Oklahoma City. 3 november är de i La Crosse i Wisconsin. Då har de Brownsville Station som förband. Vad är det för något då? Ja, de hade ju en hit med Smoking in the Boys Room 1973. Jaha! Den som Motley Crue kom med sen. Är det samma? Det är samma. Aha, okej. Så det I'm the leader of the gang. Vem gjorde den låten sen? Gary Glitter. Men arenan tar ju 4-1 och det är 3-1 där. Och den affischen, där är de för den här fontänen igen. Nu är den tillbaka igen. Snackade inte vi om det i förra avsnittet? Ja, men folk använder stort sett vad de får. Och det som är roligt är att de här vissa bilder är ju från presskittet och andra inte. Så det är jävla bra. Men de har lyckats med Kiss-loggan. De har inte gjort en egen logga i alla fall där. Nej. Ska vi lyssna på Brownsville Station? Aha, du vill ju höra på den. Smoking in the boys room. Nej, det är inte den. Jag har tagit en från den här perioden. Automatic Heartbreak tror jag den heter. Ja, så heter den. Det är en typisk Bernt-låt kan jag tänka. Jag fick den känslan när jag hörde titeln där.
just can't let you know that your victory's complete, because an automatic heart rate show's gonna break you down. Automatic heart rate, don't hang around. Det var säkert bra. Jag vet inte. Alltså det här är typisk amerikansk lättuggad pop från den här tiden. Ja, typiskt 70-tal. När jag bandväxlade, jag hade en tjejkamrat som jag då skickade band till och även berättade vad jag gjorde på dagarna och skickade även snask och annat. Hon som kom från yttre rymden. Nej, det är inte hon. Alltså det var inte hon. Den här kvinnan kom ifrån Pennsylvania, ifrån Latrobe. Hon visste var hon kom ifrån. Du vet att de som kommer från Latrobe i Pennsylvania, de kommer från kolgruvedistriktet. Det är var de kommer ifrån. Nej, hon var inte i kolgruvan, men hennes pappa var det. Och så att här med Brownsville Station, det där är typiskt där grej hon hade stängt på i ett sånt här band. Ja, på de här blandbanden du fick. Ja, eller Pure Prairie League eller något annat sådär. Man liksom bara tänker att... Men det lät ju så här på det. Ja, och jag tänkte så här, vad bra att hon delar med sig av sin musiksmak så jag ska förstå hur hon tänker och resonerar. Men om man säger så här, det man kan se vad som är trendigt i musik och det och som är väldigt trendkänsligt och allting låter lika, det är faktiskt Melodifestivalen. Titta på Melodifestivalen för 70-talet och så säger alla så här, ja men då lät det så. Lyssna på 80-talet, lyssna på 90-talet, lyssna på och idag. Det är så förbaskat likt alltihop. Att hitta någonting unikt i den där soppan det är inte lätt. Nej. Att vi sen diggar någon låt som helt plötsligt poppar ut, det är för att den bryter mot den där normen. Men då kommer nästa år, då är alla så. Då ska alla vara det här plötsligt. Betyder det här att nu i Melodifestivalen 2026 kommer alla låta som Kai, Vi ska bada bastu? Vissa kommer ha anpassat till humorsektion. Ja, det var humor som man kunde komma så högt på. Då ska man göra humor. Men folk har redan tröttnat och det gjorde de ju internationellt också. Men då ska du titta på Finland istället som hade en kvinna i spandex. Ja, men den var inte bra. Men kom inte och säg, du tittade på hennes kroppshydda och satt och dreglade. Säg inte att du lyssnade på låten och tyckte att den var bra. Men året innan, då var det en herre som inte hade några kläder på sig, också med spandex och grejer. Ja, då satt du och dreglade på honom. Bernt kommer dregla på den svenska uttalningen i Göteborg. Ja, det kan man säkert göra. Han dreglar på allt. Vem har du hittat där som du tänker speciellt på? Roger heter du. Felicia. Nej, men hon har ju munskydd på sig så det går inte. Vem är Felicia nu då? Ex-fröken Snusk. Ja, men titta, nu är han tillbaks på den där. Nej, fortsätt turné. Nu lämnar du henne. Jag säger bara så här, det här säger mer om Roger än om mig. Ja, det säger mer om... Jag försvarar dig alla dagar nu. Det här är Rogers favorit. Och sen är det du ska fråga Roger här. Det kommer en fråga här till Roger här. Vänta. Satt du och tittade på det här huset, skyskrapan eller vad den hette? På SVT? Ja. Nej, jag har faktiskt inte tittat på det. Fröken Snusk vann den tävlingen. Ja, jag läste det, men jag har faktiskt inte tittat på det. Har du missat? Hon går runt där och puffar med rumpan hit och dit och alltihopa. Att du har missat det? Ja, jag vet att hon är med där, men jag har inte tittat på det. Det var lite roligt program, för jag tycker om så här program när det är första säsongen, för att då är ingen förberedd på vad det ska vara. Sen blir alla andra säsonger bara, alla ska vara så förberedda. Det här var riktigt roligt på grund av att vad folk blir konstiga och får massvis med konstiga teorier. Och det stämmer ju, folk blir ju så där. Man får mycket teorier när man inte vet någonting och så bygger man på och bygger på. Väldigt intressant program igen. Jag ska nog titta på den vid tillfälle. Men... Ja, du kommer skratta åt vissa personer där. Vad är det med då? Så att ska vi gå vidare? 4 november, temporärt datum i Galveston. I Texas. 6 november så är de i San Antonio och då är det
Mötte Hopel, heter de så? Ja, Mötte Ja, Hopel. hette. Ja. Roll away the stone. Ja, men de vet ju precis hur de låter. Ja, och det är en arena som tar 5785. Jag har inte antal åskådare där. Men nu är de tillbaka på den här gamla affischen igen. Ja, och det är ju CC Toppmark det här också. Det är ju Texas. De gillar skägg här. Ja. Uff, det är farligt för Kiss där. Har Kiss skägg i Texas? Nej, det har de inte, men de kan ju ligga illa till, för det kan ju feltolkas att det här är någonting. Det är sånt här gayigt band det här nu. De har ju smink. Ja, men det är de ju den här tiden. Då har de ju varit hos... och så visar han tungan och tåljuckar på höfterna och putar med läppar. Det här är konstigt. Ja, och samma dag så har ju någon tidning som heter Network har gin på omslaget också. Network, ja. Efter ett gin på omslaget. Ja. Det händer grejer här alltså. Det har inte varit så mycket, och du säger det. Du är en sån här som man kastar ut en krok, då hugger Roger på en gång. Nu händer det grejer. Det är inte mycket som behöver hända för Roger. Men 7 november så är de i Beaumont i Texas. Och då är det Mott som är förband också. Och det är 3000 pers där. Jag vet inte kapaciteten. Ska du inte säga arenans namn? Jag tycker den är lite rolig. McDonald Gym at Lamar University. Jag tycker det låter som McDonald. Det är inte McDonald, men det låter lite roligt. Men det är ett stort universitet i alla fall. När man säger det så. Sen är Tommy Tejs födelsedag den dagen också. Jaha. Tror du att han gick på konsert? Men då hade vi ingen aning vem det var. Nej. Men, och sen var det University Press som skrev en artikel om Kiss också. Ja, just det var det i våren också, där på förra sektionen. Mycket så här skoltidningar som skrev grejer. Precis. 8 november så är de i Arlington i Texas, och det är Mott som är förband där också. Det är bara en arena som tar 2800. Så att men tittar du på konsertaffischen så marknadsför de har ni sett vad de marknadsför där egentligen? Alive. Ja, det är första gången den dyker upp där på texten. Jag har inte sett det på någon. Jo, det står redan på den 6 november i San Antonio, står det Alive också, ser jag nu. Ja, det gjorde det. Ja. Titta, det missade vi. Det är exakt samma affisch. Men det här det börjar nu pushas för Alive. Och det beror ju på Billboard-placeringen, att den har börjat rulla. Ja, det är lite roligt då. Ja, den 8 så har de ju temporärt datum för en konsert. Men den är ju snygg egentligen. Affischen? Ja, den är snygg. Det är ju klassisk bild. Vad är det som står till höger på den? Will dazzle the eyes of Texas. Will dazzle the eyes of Texas. Vem är det? Vet du vem det är? Texas? Nej, det är väl någon jag trodde men du gjorde ljud där, Bernt, så jag tänkte nu vet han vem det är. Det är någon porrfilmsregissör eller något sånt där. Will Dazzle, ja, det är en porrfilmsregissör. Eller det kan ju vara en sån här som läser sagor på 2020-talet i Sverige. Aha, okay, Will Dazzle. Du skickade det som namnförslag till någon där. Ja. Så blir någon upprörd där. Men, jag tänkte på, det finns, ni känner ju till fotografen Lynn Goldsmith. Hon har ju gjort skivor, och hon har gjort dem under namnet Will Powers, särskrivet. Jag tycker det är coolt. Ja. Will Powers. Nu går vi vidare här. Ja, den 8 november så har de ett temporärt datum i alla fall på Beacon Theatre i New York som inte varit av. Kissing Rock'n'Roll Night når listplacering 91 på Cashbox Single Charts. Jaha, det var den dåliga listan. Okay. Det var ingen bra lista. Alive går ju upp på 26 plats på Billboard. Det är högt det. är högt. Och Cashbox skriver även en artikel om Kiss den dagen. De har börjat märka att de säljer bra med lösnummer. De skriver Kiss. Så vem vet, det kan vara så enkelt. 9 november är de i Houston.
med mått och en arena som tar 11 500. Det är en jättestor arena helt plötsligt. Ja. Alltså jag tycker synd om Mott Hoople. På riktigt alltså. Varför Det är, då? det är lite grann som det här gänget nu som körde i diket med sin utrustning. Mott Hoople, det var ju så att så länge som Ian Hunter var med så var det ett jättepoppis band. Ja. När han hoppar av och det bara blir Mott kvar och de har ett jävligt snyggt skivomslag, ett så här Myler-omslag. Och så lyssnar man och tänker, fan de är ju ännu hårdare än när Ian Hunter var med. Och så bara dör bandet efter en turné i Sverige dessutom. Fy fan. Ja, men så kan det ju hända. De tappar publiken. Ja. Det kanske var bara Ian Hunter som var intressant för de flesta. Det kan ju vara så enkelt. Ja. Men det är ju det här är ju Cobb Hall-storlek på arenan. Ja. Ja, så att det är en stor arena. Och de har ju även ett temporärt datum för Beacon Theatre den dagen också. Här och den kommer är ju det inte stor. Den är inte Nej. Stor. Här kommer det. Gene skriver sitt kontrakt med ASCAP. Jaha, nu. November. Han gick dit med lådan. Titta vad jag har. Ja, men Paul skrev det här redan i september. Gene gjorde det i november. Ja, Paul sa, du har ju inte bara ett kassettband som jag. Du har ju flera lådor. Kan du gå och skriva något? Var det inte Café Americana också som dyker upp här på ASCAP? Och det är ju förvisso Casablanca, men ändå. Ja. Det var bara en grej jag på att tänka på. Pilla inte på mikrofonen så mycket där. Ja. Lugn och fin. Ja, jag vet inte, men nu rullar vi vidare. 12 november Toledo med Styck som förband. Arenan tar 7 500, det är 7 500. Ohio är väl mitt i USA, va? Jag för mig det. Ohio är mitt i någonstans där. Det är svårt det här med mitt i också. Där är så här indianland där de skalperade och hade sig. Men Cleveland ligger väl där, va? Ohio. Japp. Ja, 14 så är det temporärt datum i Chalmette i Louisiana. Och Louisiana ligger ju söderut. Ja. Det ligger jävligt söderut helt plötsligt. Du måste tänka så här, Roger, att Louisiana var en gång i tiden en fransk koloni. Japp. Allt i Louisiana måste man uttala franskt, för annars blir det fel. Hur ska jag uttala det där då? Jag läste inte franska i skolan. Nej, det gjorde inte jag heller. Nej. Du då, Marco? Nej, jag har inte läst. Jo, men det var det jag misstänkte, att det ligger... Ohio ligger ju väldigt, en bit inåt där de här började vandra. Ser ni den där? Ja, precis. Den där ljusa fläcken. Så det är ju på väg den här vandringen in mot väst. The Wild West, om man säger så. Innan indianerna kom och började skalpera dem och lite sånt här, allt möjligt. Som de påstod, fast det kanske de inte gjorde allihopa först, förrän de var trängda. Och Louisiana då, det kan man ju förstå att det blir, för det är ju här nere. Fast Marco, jag måste fråga en sak. Ja. Det där som sticker ut, det påminner mig om någonting. Det är Florida. Varför ser det ut så där för? Det där är ju sent. Nej, Florida har alltid sett ut så där, och där ska du inte åka dit, för där är mycket hiv i Florida nu för tiden. Jaha. För därför pensionärerna har gått vilda där. Men Louisiana är ju vid New Orleans där orkanen försvann och Sebastian Bach bor. Ja. Eller hur säger Daniel att man ska säga Bach eller Sebastian Bach eller vad han säger alltid? Det blir ju svårt. Det är ju svårt när du tar med dig ett tyskt namn. För jag vet att enligt Daniel får man inte säga Bach. Nej, så säger inte amerikaner. De säger Bach. Eller något sånt här konstigt. Så att nu får vi ha Bach-skolan för honom. Nej, men det blir det så här. Ifall jag skulle heta Sebastian Bach och så skulle jag säga Albi Bach. Och så kommer du till Europa så säger alla Bach. Ja. Ja, det är svårt det där. Ja, men man förstår ju då att Louisiana, den går bort. Ja. Det är lite för långt att åka. Ja, men 15 november är de i Rockford i Illinois med Rush som förband, och Rush har vi pratat om tidigare. Ja. De tar 3610, det är 3610 personer där.
Tänk om vi tar med oss en grej där. Nu vet inte om han sa det på föredraget. Nej, det gjorde han inte för det var äldre. Men han pratade med... Han skulle göra ett 76-föredrag nere i Skåne. Mm. Och då sa han ju det att det mystiska med 75 det är ju fortfarande året där Kiss är det gamla Kiss. Och inte det, man åker ungefär som jag och Jonny brukar skoja med Clifford, det är hagelbössa. Man har skjutit med en hagelbössa så drar man lite streck så här. Så här ska vi turnera. Och det är ju det Kiss gör. För 76 så sa Alex, då är det en helt annan organisation på det hela. Ja, de har ju sparkat ut det gamla. Liksom. Det är väldigt planerat och det är smart. Man har räknat ut. Här förstår jag att man har datum för säkerhets skull, men man lyckas inte komma in och man får planera om lite och alltihopa. Får jag då fråga er en grej? Är det nu som The Original Crew får sparken, hela gänget? Nej, det är 76 till 76. Det är innan Destroyer-turnén i USA. Innan den turnén börjar. Det är då, efter sista Alive så måste de omorganisera sig, för då ska de ju göra nästa steg. Ja. För de är ju med på Europaturnén 76, sen är det bye-bye för dem. Men affischen är lite rolig. Ja, den är häftig. Ace, den stora stjärnan, har gitarren neråtvänd och allt möjligt. Och den är ju tecknad det är någon som har tecknat den där, det syns ju. Ja. Medan den andra är en fotostatkopia som man har gjort med fotostatmaskinen så här. Då blir det så här hårda kanter. Fast grejen med Peter här tycker jag fortfarande är spännande. För det påminner mig så mycket om beskrivningen utav Gröna Lund-konserten i boken om snöret. Ja, att han har ju sett den där bilden. Han är påverkad ut den där knivbilden. Där. Han tänkte han måste vara en farlig kille. Han har kniv. Han får inte ha kniv. Ja, samma dag så har de ett temporärt datum i Kansas City. Ja. Och Alive når ju nu 24 plats på album eller Billboard. Ja, lite högre upp. Den gick väl från 27 till 24. Ja, och Rock on Night Singen Live når ju plats 90 på Cashbox. Vad var det? NME Magazine, vad var det för något? New Musical Express. Ja, de skriver en artikel om Kiss och Cashbox skriver också en artikel. Varför skriver Cashbox hela tiden artiklar om Kiss? Ja, vad tror ni? Varför Nej, det kan inte vara att de är betalda. Det måste vara att de säljer fler nummer om de skriver Kiss där. Det är väl klart. Eller så betalar Kiss. Det är någonting mygel där. Jag håller med Bernt, det är mygel i det där. Okej. Ja. Jag tar 16 och 17 samtidigt, för de är i Flint och i Michigan. Och det är Mott som är förband och arenan tar ju 5 och 3 och det är 5 och 3 där bägge dagarna. Det är häftigt. Det är helt utsålt båda där. Ja. Men det är väl inte så konstigt om nu Alive har nått 24, då börjar ju folk prata om det. Precis. Så Paul har fått höra att det kanske blir julklappar till jul. Ja, typ. Det kan bli julklappar. Ja. 18 sen är de i Port Huron i Michigan med Rush som förband. Det är 3788 pers tar de in och det är 3788 pers där, så är det slutsålt också. 19 med Glacier City i Traverse City i De skulle ha varit där. Ja, temporärt, precis. Ja, de var aldrig där. Nej, de kom inte dit. 21 november är de i Terre Haute i Indiana. Det var väl den konserten Kiss Army bildades på, va? När han ringde och terroriserade radiostationen där. Ja. Aha, var det här det? Det är så här sent, 21 november ungefär. Ja, och det är Rush som är förband och arenan tar ju 10 000. Ja, det är en stor arena. 962, det är nästan slutsålt. Det är KB Hall-storlek här nu igen. Ja. Häftigt. Men nu är vi på väg i USA mot de här områdena där de har mycket fans. Ja. Det är det här området nära Detroit och allt det här. Farliga städerna och sånt här. Så att det är mycket folk som vet om de här där. Ja. Sen 22 så är de i Chicago. Och den har redan tagit 10 140. Det är 10 140. Och då har de ju Leslie West Band
Motte Hoople och Little Feat. Och du har hittat dem där eller? Leslie West Band har jag. Asså? Är det någonting att lyssna på då? Eller vad är det något konstigt? Nej, vi kan väl lyssna på det. Ja, de påminner varandra de här jävlarna. Pure Prairie League låter de som. Men amerikanerna tycker om det här så att låt dem få göra det. Och så ska de ha cowboyhatt. Det var inte så tokigt än. Det fanns någonting. Det var en rekommendation till Clifford. Leslie West Band. Nu är det Clifford, då har du ett skäggband till i samlingen. Ja, men de här Little Feat, det är bara något lokalt band. Alltså. Ja, det går de hade bara små. Nej, ja, vad fan. Little Feat är ett stort jävla band. Jaha, vilka är det då? Det är ju... Om Roger säger att det är ett litet band och du säger att det är ett stort band, hur ska ni ha det? Nu får du berätta, vilka är Little Feat? Ja. De kom till, om jag minns rätt nu, så kom de till i början på 70-talet och de har plattor som gavs ut då, som har kommit ut nyligen igen. De ger fortfarande ut skivor. Tänk om jag har fel. Jag skjuter bara från höften. Ja, du killgissar där nu, börjar jag misstänka här nu. Har du rätt eller? Ja, vem Wikipedia först? Little Feat albums. Vänta här, 71 hittade jag ett album här. Jag vill lyssna, det är Southern Rocker. Vi lyssnar på den då. Ska vi se här. Och då är det låten Snakes on Everything. Ormar på allt. Ja. Det var så här Almost Famous band. Det där lämnar jag åt här. De här Leslie West Band, de släppte ju en skiva 75 som heter The Great Fatsby. Ja. Och de hade ju ganska berömda gästmusiker på den skivan. Ja. Mick Jagger var ju med. Ja, och Keith Moon. Carmen Appice. Carmen Appice. Det är han som har spelat med i Cactus. King Cobra också, va? Ja, King Cobra och med och Winnie. Han gillar inte Winnie. Och Winnie hatar han. Psykopat säger han. Winnie är en psykopat. Ja. Och det är ju så här, Bob Ezrin. Ja. Han är ju keyboardist där också. Ja. Häftigt. Ja. Lustigt. Ja, men nu rullar vi vidare här på turnén. Alive, samma dag går jag Alive på 19:e plats. Oj, nu gick den upp igen lite. Ja, och singeln går in då på Billboard på 44:e plats. På single chart? Ja, och då droppar den ju på Cashbox till 71:a plats på single charts där. Men hur kan den droppa på den ena listan? Visst är det konstigt? Vad hämtar de informationen ifrån egentligen? Hur kan den droppa på den ena listan och höja? Ja, det där var konstigt. Vi lämnar det där. Jag vill inte höra någon förklaring där. Det där var det dummaste. 23 november så är de i Evansville, Indiana och The Rush Motte Hoople. Ja. Och kapaciteten är 11 000, men det är 11,2 där. De sålde för mycket biljetter till den konserten. Aha, är det gratisätare 200 stycken som har kommit? Som jag brukar kalla såna här vippisar för. Nej, de översålde. Jaha, de översålde. Ja. Så det var mer folk än kapaciteten. Ja. Plus special guest Rush. Om Motte Hoople var med på den konserten också. Ja. Det står ju Mott där. Ja. Available at Karma Records. And Fools, vad står det? Fools City Butik. Full City Butik.
Okej, där ser man. Vilka konstiga ställen. Ja. Vi hoppar vidare till 26 då. Då är de i Huntington. Och då är det Rush och Motorhopel igen. Och då är det kapaciteten 9000. Men det är 9,2 där. Då har de översålt där också. Är det nya trenden här att man säljer mer? Shit. Det är ju mot alla brandregler, det får man ju inte göra. Nej, men det var sånt jävla tryck på biljetterna. Det var sånt tryck att vi var tvungna. Måste det ju vara. Vi var tvungna att bryta mot brand. Ja, men tänk om det händer. Nej, vi hoppas att det inte händer något. Ja, för det är samma sak 27 november i Fayetteville. Ja, jag ser det. I North Carolina. Det är styck som Motorhopel. Arenan tar 7000, det är 7200. Så det verkar vara med just 200 de säljer över. Ja, men att det är väl det de vågar sälja mer där. Men det är som jag brukar säga, att folk blir alltid sjuka. Ja, det säger du alltid. Nej, men vi var ju nu på den här The Elder-historien för inte så länge sedan som var jätteutsåld. Och så står det folk utanför och vill sälja sina biljetter. Ja, det såg vi. Och sen var det några som hade desperata annonser. Snälla, ta hand om biljetten. Men de är ju i västkusten och spelar North Carolina. Och det är vid västkusten. Mm. Man åker neråt från New York mot Florida. Så mitt emellan Florida och New York så ligger North Carolina. Häftigt. Ja. Ja. 28 är de i Asheville, North Carolina. Ja. Det är Styx Motorhopel och det är arenan tar 7654 och det är 7604 där. Och de är jättepopulära här ute nu. Nu är det ju slutsålt. Ja. Ja, mer än slutsålt till och med. Ja. Bonussålt som du säger. Ja. It was oversold. Sen 29 är de i Charlotte, North Carolina och det stycks av Motorhopel där också. Men den arenan tar ju bara 3000 och det är 3000 där. Så det verkar vara en lite mindre arena. Men... Och Live är uppe på 15:e plats nu. Ja, det är därför det är så jäkla slutsålt. Nu händer grejer. Ja. Men nu händer det grejer med Rock'n'Roll All Night-singeln också. För den är på 56:e plats på Billboard men den har gått upp till 38:e plats på Cashbox. Ja. Den var ju på 70 för en vecka sedan. Ja, men den heter ju Cashbox. Stoppar du cash i boxen så går listan upp. Bra, du har fattat det här nu, Marco. Skitbra. 30 november är de i Largo. Styx och Motorhopel och det är arenan tar 21 897. Det är 21 900. Är det den som är den klassiska Largo Capital Center Largo Arena som är de här klassiska spelningarna som kommer då? Är den så stor så att den tar nästan 22 000? Ja. Den som är, det är väl den som är på, om jag minns rätt, på Love Gun-turnén och sen på Dynasty-turnén. Ja. Är det samma arena, Capital Center Largo? Ja. Den är stor som fan, 22 000. Ja. Det är en stor inomhusarena. Ja. Och hela den konserten kom ju med Sam Loomis-läcket också. Ja. Okej. Den är från därifrån. Ja. Är det den där är väldigt närbilder på gubbarna? Ja, det är massa såna här kameraeffekter med blixtar. Ja, då vet jag vilken det är. De har trashat hela filmen. De har ju förstört hela skiten. Ja, men var inte den vi fick se lite snuttar av på Alex föredrag också? Han visade lite av för mig. Jag har för mig att han visade lite. För han sa att det här kan man inte få bort. Nej, tyvärr, de har förstört det här. Det är så jäkla mycket kameraeffekter. Ja, det är mycket grejer och väldigt mycket närbild också för mig.
precis. Yep. Samma dag så har de ett temporärt datum i Greenville, South Carolina. Och så tog de Largo istället. Och det förstår jag också. Ja. Så då hoppar vi in i december, sista månaden. Ja. Och då öppnade Bernt sin julkalender den 1 december. Ja. Men inte 75. 2025. Ja, men det är bara 50 år emellan. Det är ju ingen tid alls. Ja. Men 2 december är det med Columbus i Georgia. Och då är det styck som är förband och det är en arena som tar 3916. Jag vet inte hur mycket folk det är där. Alltså troligtvis slutsålt tror jag. Ja, men det kommer några så här lite mindre ställen här nu. Men det är väl nog, de är nog bokade sedan länge tror jag. Det tror jag också. 3 december är de i Dotham i Alabama och det är styck som är förband. För den arenan tar ju bara 3100, har inte antal åskådare där. Mm. Men nu är de tillbaka på de här Dress to Kill-affischerna igen. Ja, just de här. Ja, det är en jävla blandning på alltihopa, men det är på vem som gör dem. I allt det. Och den dagen så har ju The Aquarian en bild med Kiss på omslaget också. 4 december så får ju Kiss guldcertifikat från RIA. Okej. Men de delas inte de ut en konsert sen? Ja, det var inte på Aliven. Jag vet inte, jag tror inte, de spelar ingenting den dagen så de har inte fått det på... Men jag tänkte, gjorde man inte det på en annan konsert? De går ut med Alive-dräkter. Jag tror att det är någon av Detroit-konserterna i januari 76. Jaha, just det är då de får någonting där också. Kan det vara någonting. Ja. Kan det vara Platinum som kommer kanske? Nej, det kanske det kan det nog vara. 5 december är de i Atlanta och då är det Styx och Leslie West Band igen och arenan tar ju 13:01. Titta på den där annonsen där, den är inte rolig för att alla har ansikten från första Kiss-omslaget. Förutom Gene, det ser ut som man har gjort ett förstadie till Rock'n'Roll Over nästan. Ja. Med det här jättesmilet och sånt här. Så att man har gjort om det lite hans där. Så det ser lite ut som Rock'n'Roll Over-omslaget redan 75 där. Ja, precis. Men du ser ju, egentligen ska de spela på Fox Theatre. Aha, okay. De har flyttat det till Omni. Ja. Att det var bättre Fox Theatre tar ju inte in jättemycket folk. Nej. Och sen har de ju så här in-store också den dagen där de sätter sina fotavtryck i cementen. Just det. Ja, 6 december är de i Jacksonville i Florida. Nu är de i Florida igen. Och vems fula t-shirt är det här då? Ja, vi kommer till det. Det är styggt och det Dixie Dregs. Som är... Det känner jag igen. Nej, det känner inte. Nu säger du bara så för att vara häftig, Bernt. Nej. Aha. Det här är sånt där jävla band som man... Alltså jag som säger man så inte här, behöver. Jag säger som så här. De här känner jag till, men jag vet inget om dem. Det är ett instrumentalt band. Aha. Men Dixie är ju åt country-rock-hållet. Det kan inte vara någonting annat. Ja. Nej, de spelar inte som en banjo. Men arenan tar ju 10 228. Ja, det är en stor arena, ja. Och den här tröjan, det här är nog den första datummärkta tröja jag sett någonsin med Kiss. Men den där har ju inte Kiss släppt. Det är ju den här Jet Set Enterprise. Ja, precis. Det är konsertarrangören. Och den är ju jätteful. Den är så ful. Men det kanske var det finaste som fanns då på 70-talet. Ja, men Kiss-loggan ser ut som någon sätter med duttpenna. Ja, det ser ut som streckgubbar. Först är det en som tar den andra där bak och sen är det någon som står där och tittar när de andra sitter på toa. Och fan, nej, usch. Jag får så här konstiga vibbar när jag tittar på den. Det där var en konstig jäkel. Nu undrar Bert, hur såg jag det?
Du är ju värre än vad jag är. Ja, men man ser ju, har man bildseende så behöver man se konstiga saker. Jag ser lite konstiga saker. Så att titta på första strecket på K. Han har ju, den ena putar ju fram sen med någonting och den andra sticker in någonting. Har du sett det så kan du inte gå förbi och inte se det. Det fastnar där, Berntsen, tyvärr. Ja. Det där är ju fan bland det snyggaste kisslogg jag sett någonsin. Ja, den är mycket P-rulle-associationer på den där. Men de här Dixie Dregs, de var ju Grammy-nominerade här. Ja. Så finns de med i din lista här nu då? Ja, Best Rock Instrumental Performance, alltså bästa rock, instrumentala rock. Nej, du har ingen Dixie Dregs här. Nej, jag har inte hittat någonting, för de släppte ingenting 75. De släppte du är sådär du är så här stenhård hela tiden. Ja, 77 kom deras första, Free Fall hette skivan. Varför är du så här stenhård för, Roger? Är det någonting som är med dig att du vill vara lite stenhård? Ja, men nej, det ska vara tidsenligt. Jaha, det var det, okej. Ja. Rockband, Dixie Dregs. Jag har ingen aning vad ni pratar om. Men här kommer Dixie. Det finns en best-of med dem. Okej. Attila the Hun. Här är bra. Sen finns det en annan låt som har mycket läskigt. Bloodsucking Leeches. Det låter som en slåssvältare. Så här kände jag mig i helgen när jag fick Bloodsucking Eagles på mig. Hur fan, det här låter ju som Electric Boys. Ja, Electric Boys också. Ja, för fet för ett bugg. Ja. Jag visst fan låter det. Ja. Fast jag kan säga så här, Janne Schaffer får samma Conny. Bloodsucking Leeches har han tagit där för fet för ett fuck. Nu har vi hittat en mycket häftig nyhet. För fet för ett fuck. Dixie Dregs gjorde originalet. Ja, men det var ju fan samma riff. Ja, det var samma riff. Fy fan. Och tänk nu så här, Janne Schaffer från den här tiden. Jag tror vi ska skicka den där till Jolle. Så Jolle skit i bilen sen. Hur ska han presentera det här då? Jag skulle inte förvåna mig om den finns i Connys samling, en sån där skiva, Dixie Dregs. Det låter lite åt hans håll där. Ja. Ja, den dagen också så går ju Alive upp på 12:e plats nu på Billboard. Det är häftigt. Det är riktigt häftigt nu. Ja, och Rock'n'Roll Night går ju upp till 34:e plats på Billboard. Nu där ligger Cashbox. Den ligger på 42:a plats på Cashbox. Ja, det är spännande det här. Visst är det? Ja, det är spännande. Ja. Men 12:e på Billboards album, det är högt. Det är bra det alltså. För det här är ju en live-skiva och det får man ju räkna med att det är en live. Det är ju ingen vanligt album. Nej, nu ska man ju tänka också på att den här skivan har ju legat ett x antal veckor nu. Vi har ju pratat ganska länge om placeringar. Men det är häftigt. Ja. Vad händer sen då? Julen börjar nalkas. Ja, 7:e så har de temporärt datum i Mobile i Alabama. Och sen så går ju Kiss in i Recordplan-studio för att spela in demos till nästa album. Och jag tror att det är de här King of the Night and World och de här grejerna börjar hålla på. Går man redan in här och börjar spela? Ja, det måste man ju göra. Ja. Men man har ju alltid pratat att man turnerade så jävla mycket. Och... Ja, men där måste du ändå klämma in tid för rep och jag tycker de gör så mycket andra saker och det är många dagar som bara flyter förbi där. Ja, för jag har ingenting 8, 9, 10, 11 så det är ganska stor risk att de fortsätter med inspelningarna de dagarna. För 12:e sen så är de i Syracuse igen.
Och då är de ju förband till Black Sabbath. De är förband här Ja, nu. det är häftigt. Black Sabbath bjöd dit dem igen. Ja, Men Black Sabbath hade väl inga problem med dem. De tyckte Kiss var roliga. Ja. Det var bara Ozzy som sa, shit, det här är en annan nivå. Det här blir jobbigt. Ja. Och det är en arena som tar 8,3 liksom. Det är 7000 där liksom. Så det är mycket människor då helt plötsligt. Och så är det Bruce Kulicks födelsedag också. Ja, titta. Ja. Grattis på Lucia till dig. 13 december så har de ett temporärt datum i Buffalo. De har mycket temporära datum. Alltså. Ja, så de som då bara tar bort sen. De har tänkt ha någonting men de har ingenting sen. Nej. Och så kommer han live då på 10:e plats. Ja, den är bland topp 10. Det är väldigt stort tycker jag. Och singeln når ju 30:e plats på Billboard och 31:a på Cashbox. Så nu har Cashbox också skrivit en artikel om Kiss i det här igen? numret. Ja. Vad är det de skriver varenda gång i den där tidningen? Kiss är ute på en makalös turné. Missa inte detta. Ja, jag tror Bernt att det är så enkla artiklar. Jag ska inte förvåna mig. Ja. 14 december är de på de här Orpheum Theatre i Boston igen. Och det är en arena som bara tar 2868. Det är 1700 pers där. Då har vi åkt mot nordväst igen här igen. Ja. Då är vi där uppe här igen. Och Black Sheep är tillbaks nu igen. Ja. Och sen har du har ju en bild på backstage-passet hur det såg ut där också. Det var lustigt. Det där måste ju presented by Don Law. Han har nog gjort de där backstage-passen. Absolut. Med en kisslogga med gummisnoddar runt omkring. Sådär. Ja, eller kisslogga in i ett garnnystan. Jag vet inte. Vad är det för någonting? Ja, det är svårt att säga. Jag börjar se mycket konstiga saker här. Och sen har de ju skrivit Kiss med typ vanliga bokstäver också. Ja, det är Don Law som har bestämt det. Ja. Det är hans hustypsnitt. Ja, och sen 17 december så är det någon Beaver County Times som skriver en artikel om Kiss. Jag får mig att det är en recension av live-skivan. Beaver County Times. Ja, det är ett område som heter så men det låter så Beaver. Jag tänker på något helt annat. Vi går inte in på det här. Fy fan. Ja, då väcker vi bara Bernt och Bernt är farlig när man väcker honom. Pratar ni om kissar? Ja, vi kan säga kissar så blir det. Så lugnar du ner det där sen också. 18 december är de i Waterbury och förband till Black Sabbath. Och det är en arena som bara... Det är en liten arena Black Sabbath spelar på här. 3-1 har de in och det är 3-1 här. Men Black Sabbath var ju stora, men hur gick det för Black Sabbath i USA? Vart de inte rätt så stora i USA ändå? Eller kommer det sen med Ozzy? Men Ozzy var ju med här. Ja. Jo, men när han börjar med sin solokarriär får Black Sabbath då en så här helgonstämpel. Jag vet inte hur stora de var riktigt. Jag kan inte deras historia heller alltså. För den ena stunden så drar de ju jättemycket folk och sen om man åker någon annanstans i en jävla bondhåla i Connecticut och då är det 3100 som har åkt flera mil för att få se på dem för det var ju 7000 i Syracuse. Ja, och det är ändå Black Sabbath idag är ju ikoniskt band. Men det är så svårt att föreställa sig de där siffrorna. Men jag tror, det här är en sån här Waterbury, det kanske inte finns större ställen på Nej, det kan det vara. Och det är sådana ställen alla spelar på liksom. Ja. Waterbury känner jag igen i något Kiss-sammanhang. Ja, har du varit där? De spelade förband till Black Sabbath den 18 december. Nej. Det ligger i Connecticut. Ja, Connecticut. Jag har sett Waterbury på någon tryckt grej från Kiss. Men vad? Okay. Skitsamma. Den finns på film också. Ja, den finns på film också. Häftigt. Jag tror att det är en snutt av Black Sabbath med i den filmen.
Ja, för jag ser ju, de är ju ändå, Kiss håller på att bli stora. Black Sabbath är stora. Och ändå är så lite, men det kan ju vara som du säger att det finns inga större ställen. Det här är det största som finns i bihållande. Ja. För den har jag skickat till dig, den filmen. Okay. Ja, det var spännande. Och sen skriver Rolling Stones Magazine en artikel om Kiss. Det här måste vara första gången de skriver om Kiss. Jag har aldrig hittat någonting tidigare än det här. Ja, det är en stor tidning där. Det är en stor tidning. Ja. Som skriver om det, Rolling Stone. Ja. Det är häftigt. Eller vad säger Bernt? Fast Rolling Stone och Kiss, har inte de haft någon sån här hatkärleksförhållande till varandra under alla år? Eller är jag helt ute men och inte far? Rolling Stones är en rätt så högtravande tidning. Jo. Då funkar ju inte Kiss riktigt förrän de har bombarderat ordentligt. Då kan man ta in det. Men jag vet också att Rolling Stone, de gjorde reklam för skivorna oftast i dem. En helsida annonser Rolling Stones. Senare. Jag vet inte om de har gjort det med Alive-släppet. Men jag vet att det finns ju på Destroyer Rock All Over de här grejerna. Och turnén Spirit of the Tour. Ja, just det, 76. Ja, det är ju helsida annonser men det här är nog det tidigaste de har skrivit om Kiss i varje fall. Ja, det är lite roligt. Ja. 19 december så är de i Birmingham, New York, och det är mot Hopel igen, och det är en arena som tar 6855, har inte mycket folk det är där. Och det är en jättetråkig annons. Mm. Eller? Fast där står det ju en special guest star Styx. Ja, men det är inte Styx. Nej. Blir de inte besvikna då när de kommer dit då? Det var väl ungefär som 88, vad jag tog Yngve Malmsten vägen. Ja, det var bara ett svart tuschpenne med hans namn på biljetten. Han är borta! Det här är ju, det finns ju en grej som intresserar mig oerhört mycket med, jag vet inte om det handlar om Kiss eller om det handlar om folk i allmänhet i USA. Här är det ju så att allting går ner på sparlåga under december i Sverige. Ja. Och medan i USA, skitsamma, de spelar till och med på, inte på julafton, men de spelar på nyårsafton. Men sånt har ju kommit till Europa sen också. Det har det gjort. Att vissa kan ha det nu för tiden. Och jul har väl blivit att nyare generationer kan äta, ungdomar, de äter julmiddag, sen går man ut. Så det har blivit en lite annan vana på det sättet. Anka, julmiddag, gå ut. Ja. Så det är ja, lite... men det gjorde jag redan på 80-talet. Jag gick alltid ut och parta på julafton efter man gör det här traditionella och sen drar man iväg. Ja. Man är ju bara ung en gång, Bernt, så då måste man vara på varenda jävla dag. Men går man på konsert på julafton? Ja, om det skulle vara någonting stort som kommer. Då, men är det det? Jag tror inte att det är som i USA. Det är väldigt få artister som gör det. För att de vill väl vara också med familj och sånt här. Ja, det är ju samma sak med nyutgivna skivor. Som jag kollade nu inför Bandjournalen nu sist. Och så upptäcker jag att det var noll utgivna. Det har ju kommit jättemycket spännande. Ja. Nej, inte den här veckan som var. Alltså releasedagen fredag. Jag tror att det Jag pratar om LP-skivor eller om album. Du har till exempel The Gems. De kom med en singel. Men det behöver du inte dra nu, Bernt. Nej, men du argumenterar ju. Jag måste argumentera emot. Ja, det ska du inte göra. Men säg inget då. Samma dag i varje fall så ställer de in en konsert i Cherry Hill i New Jersey. Och då drar de den här i Birmingham istället. Det är då Bon Jovi blir sur och säger, nu ska jag bilda ett band. Ja, det vet jag inte. Nej, det var bara en saga. 20 december så är de i Pittsburgh på Kivik Arena, och de tar ju 17 000 där. Det är ju 15 000. Det är stort. Ja. Det är första gången... det är ändå 3 band som spelar, så det är mycket musik där. Ja, det är Mott Hopel och Rush. Ja. Fast de heter väl Mott här nu. Nu har vi tagit bort The Hopel. Ja, om du inte har han med så heter man ju bara... Nej,
Ja, för det står mått bara på bilden där. Annonsen där. Precis. Och Alive når ju 9:e plats här nu. Och sen tittade du på annonsen att det är en rolig Alive-bild där? Ja, det är det fan. Ja, det är en jätterolig bild för en konsert som någon har frilagt. Ja, det stämmer. Med en skalpell. Det måste vara då är det Hans Hattvig. Det är Hans Hattvig som var det. Nej, jag tror. Och sen har man lagt linjer lite där och linjerna var lite dåligt lagda också för det tog slut där med. Sa grafiken och gnällde. Okej, ja men nu får du fortsätta. Den når 9:e på... Ja, och singeln Rock'n'Roll Night ligger på 25:e plats på Billboard och 30:e på Cashbox. Och så är det ju Peter Criss födelsedag. Just det, 20 december. Det är bra för dig att veta det, Bernt. 20 december är Peter Criss födelsedag. Han är född 45, så det är bra. Ja. Och sen 21 så är de i Richmond, Virginia. Och det är Mott och Rush som är öppningsband. Och det är 3732 som de tar in och det är 3732 där liksom. Och där är en live-bild också, ser du det? Ja, det är samma bild som ovan, bara att den inte är frilagd. Ja, det är det, ja. Precis samma bild. Ja, det är precis samma bild. Att det är någon som har frilagt den första. Det är lite överambitiös stackare som har suttit där. Ja, men det ser ju inte klokt ut. Den är mycket coolare på den andra här. Ja, det är det. Men nu tyckte de att det var fint. Ja. Och nu är det här intressant för att den här tiden som är nu, runt jul, då har Kiss inga konserter. Då, 75. Nej. Det är intressant. Då är de lediga. Men traditionellt sett så brukar inte Kiss spela typ från runt den 20 till 26 där någonstans. Du vet, Gene ska träffa mamma då? Ja, det har inte hänt på någon turné under hela karriären att de spelar på jul. Däremot nyårsafton spelar de ofta. Ja, det har de spelat. Så det finns ingenting förrän den 26 igen. Då är de i Fort Wayne i Indiana och då är det Ted Nugent. Oj! Bernts favorit har kommit tillbaka. Ja. Fast vi visste inte då det vi vet nu. Nej, och det var ju slutsålt. Det var ju 7000 där. Och den tog ju 7000 arenan. Och där har man lagt tillbaks någon gammal bild igen. Ja, det är en gammal. Det är en jävla variation på de där bilderna. Det finns ingenting så här gemensamt. Ja, det är Kiss i alla fall. Ja. Så 27 är de i Louisville i Kentucky. Och då är det Styx och så är det Black Sheep tillbaks igen. Ja. Och det är slutsålt 7200 pers. Oj. Men den affischen ser ju inte klok ut. Det är en första årliga Holiday Festival de ska ha där. Va? The first annual Holiday Festival. Va? Wacky and Sunshine. Är det mannen och hans fru? Ja, Sunshine, nu ska vi presentera det. Och en hund. Ja, herregud. Och så har han skrivit Kiss och sen and special guest. Styx and Black Sheep. Varför har han skrivit så där fult för? Jag vet inte. Ja, man men, kan men varför lägger de så här ramar och skit? Ja, det där, så här ramar gillar ju Clifford. Clifford går igång på så här konstiga ramar. Han säger det är Kiss, det ska vara konstiga ramar. Jaha, okej. Han går igång på det där. Men jag vet inte om han går igång på den här ramen. Det är lite vikingastil på den här nu. Jag vet inte. Ja. Det är väldigt lågt och högt på de här konsertaffischerna. Ja, men det man klistrar ihop det och sen är det väl där lokal. Här är det Wacky and the Sunshine. Det är hans fru som säkert har Sunshine som har designat det. Det här är jättefint. Det är våra tapeter hemma. Ja, så kan det vara. Ja. Men samma dag så dalar ju Alive till 19:e plats nu. Nej. För nu vänder det. Nu vänder det. Från 9:e till 19:e. Ja, men nu ska du inte vara negativ, Bernt. Det är en liveplatta som har varit så länge där uppe. Och singeln Rock'n'Roll Night går till 21:a plats på Billboard och 23:e plats på Cashbox. Ja, Cashbox är nästan i fatt där. Ja.
28 december är de i South Bend, Indiana med Styx som förband. En liten arena som bara tar 2468 pers. Det är slutsålt. Ja. Och samtidigt ställer de in en konsert i Springfield, Illinois också. Av okänd anledning, jag vet inte varför. Men den är okänd. Den är snöstorm. Ja. Säkert. 30 så är de i Providence i Rhode Island med Leslie West Band. Och den arenan tar 13,2. Och det är 13,2 där. Ja. Och här har ju Phil Bass. Ja, då har ju Phil Bassil of Concerts East Presents. Ja. Phil Bassil, han är duktig på att designa, du ser. Han har tänkt till det. The great rock'n'roll party ever. Come as you are. Aren't. Ja, det är såklart jag kommer som jag är. Ja. Och titta på bilderna där. Peter Criss är ju livsfarlig ute. Ja. Och kolla på Ace, han ska blåsa någonting där. Eller så han luktar på något illa. Luktsamt. Ja. Ja, det luktar illa, tror jag. Men den var lite häftig ändå, den där affischen. Ja. Det finns en sektion där det är snyggt. Sen är det lite fult högst upp där och sånt där. Om du tar från Kiss och neråt så är det rätt så snyggt ändå på sitt sätt. Ja. Ja, där ser man. Ska vi stänga 75 sista december då? Ja, vad händer då? Då är de i Uniondale i New York med Blue Oyster Cult och Leslie West Band. Och den arenan tar 16 608 och det är 13 000 här. Nu är det mycket folk hela tiden. Nu är det nyårsfest. Ja. Och för 1 år sedan så var det precis tvärtom. Ja. Då var ju Kiss förband till Blue Oyster Cult. Nu är det precis tvärtom. Och där har du den här klassiska bilden igen och annonsen och allt det här. Och den finns inspelad också. Men den var dyr. Tickets are $10 advanced. Ja. Själv, det var ju dubbla priset här. Det var en jävla ocker. Här ska du bli arg, Bernt, nu. Jävlar ska du säga här nu, Bernt. Nu säger jag att det är nyårsafton. Det kostar dubbla pengarna då. Alla ska ha mer betalt. Så ska du fyrverkerier också. Och konfettit är dyrare. Och när var du så där omtänksam helt plötsligt? Ja, jag har lärt mig av den bästa. Ja, okej, vad bra då. Ja. Så att, ja. Men den finns på video i alla fall. Ja, den finns på video den också. Häftigt. Får man se Leslie West Band också? Nej. Det hoppas vi att vi inte får se. Nej. Den får du lyssna själv på. Men då är vår 75-resa klar och då har vi förstått att Kiss är på väg någonstans. Absolut. Någonting stort är på G. Ja, för det blir bara större och större arenor och det är utsålt i princip. Liksom. Och det började ju där på våren när de var på Detroit. Där var det första gången det var en stor arena. Och nu har de ju varit och sniffat på sådana arenor ett antal gånger. Så nu har det hänt någonting. För Alive-turnén fortsätter ju sen i januari så då är det ännu större saker. Och alla som har varit på Alex föreläsningar vet att 76 börjar när Kiss pikar. Ja. Sen kommer de aldrig i närheten utan den där piken som de hade 76 på den här, ska vi säga det de har där då som börjar 76, det var den här enorma spelglädjen och man vet att man har hittat right on för sen börjar komplikationerna sen. Och det börjar väl med inspelningarna utav Destroyer egentligen där. Det är då det börjar. Undrar, var inte Kiss som störst 77, 78 egentligen? De var som störst då, men jag tänker musikaliskt hur de är som band, gruppdynamiken. Ja. Den pikar där och det kommer du ihåg när vi såg den här filmen som finns ute när man ser ett hungrig Peter Criss som är otroligt duktig på trummorna. Ja, det var ju från Detroit vi såg det. Ja. Och han är ju livsfarlig där. Hela bandet är livsfarliga. Och den gruppdynamiken som finns där, att man spelar för varandra, man håller för varandra, vi är en enhet. Den tar slut efter Alive-turnén.
det blir mer det här egocentriska och vi är stora stjärnor och sen får ju Peter en stor hit med Beth. Ja. Då är han ju en stjärna helt plötsligt. Då. Men blir det inte Kiss ett företag också 76 där? Det blir det. Det var ju det som Alex berättade. Jag kommer inte ihåg, sa han det i podd eller var det ett eftersnack vi hade? Jag vet inte. Det kan ha varit när vi satt och käkade efteråt. Någonting så att, för att Alex sa till mig och Bernt när vi satt och pratade, då sa han det att det här 75 är ju sista gången de är och sen tidigt 76 där de är som ett band. Det är lite oreda, det är lite Bill och Coins kreditkort som fladdrar hit och dit. Ja. För sen blir det företaget Kiss. Ja. Som är ut, allting är välorganiserat. Och det är ju där inte Eight och Peter trivs, när det inte är det här enkla rock'n'rollandet egentligen. Nej, precis. När det inte går att dricka eller knarka hur mycket som helst. Men det är ju inte... Men 75 så upplever du inte dem borta. Nej, men det kommer ju med framgången. 79, då är det en katastrof. Jo, men vad jag menar är att 76 när det blir som ett företag, då blir det ju liksom att det ställs krav på dem hela tiden. Ja, och sen är det ju lättillgängligt. Droger är ju lättillgängligt. Ja, det går liksom inte att ställa in konserter, utan det som är planerat. De har ju planerat en hel turné liksom. På den här tiden så åker de ju kors och tvärs. De spelar ju överallt där de får spela. Så 2026 så reser vi 50 år tillbaks i tiden med Roger nästa gång då. Igen? Ja, igen ja. Men frågan är om vi ska göra 4 avsnitt istället. Ja, det får du planera om du märker att det blir... Då gör vi 4 avsnitt i 3 månader i taget. Ja. Det kan vi göra. Så att då kan man ju prata ut lite mer också. Sånt här. Ja, för det är så jäkla mycket. Men då är det bättre att göra 4, som vi sa, 3 månader i taget. Då blir Bernt glad också. Ja. Och då finns det alla dagar som jag var med. Alltså, det var viktigt. Nu kom han igen. Men det är en jäkligt intressant tid i varje fall. Ja, 75 är också intressant tid och det här början när man är på väg mot någonting. Och sen är det ju intressant när vi börjar komma till de här spännande åren 78-79. När det börjar gå neråt. Då är det också spännande. Kommer man se det på Dynasty-turnén? Och det ska ju man ju enligt ryktet se, men vi får ju se när du hittar siffrorna och sånt där. Hur är det verkligen? För det är ju som vi har pratat om Creatures Night-turnén förut, att alla säger att det var en dålig besökt turné, men det stämde ju inte riktigt så. Nej, men när jag räknar på det så var det inte så illa som... Nej, det är inte så. Det är något rykte som har gått och sen... Det var bara att det var lite för stora arenor kanske. Precis. För stora rykten. Och för stora redan. Ska vi säga så nu då? Nej, jag tänkte bara, man märker i slutet på 75 att det börjar hända grejer. De får liksom vara med i tidningar, det kommer recensioner, det är listplaceringar, större arenor så att... Och Cashbox ger dem uppmärksamhet hela tiden. Det får vi inte glömma bort. Bernts favorittidning. Ja, vi måste gräva oss djupt ner i cashboxen och se hur mycket cash finns det i boxen. Det ska vi inte. Men då stänger vi där 75. Ja, eftersom när det här sänds så är vi vid slutet av året då. Kommer annandag jul är det faktiskt idag. Annandag jul. Vad är det för datum då? 26? 26, ja. Julskinkan har lagt sig i magen, den börjar smaka kylskåp. Den är för stor och sånt här och alla de här Jansson börjar man tycka att det här var ingen roligt längre. Ja, men då får jag avsluta med att säga god jul i efterskott och gott nytt år i förskott. Ja, det kan man säga. Fast är det nu man säger... Nej, man säger inte det. Man säger god fortsättning. God fortsättning säger man. Vad säger man? Ja, god fortsättning till alla lyssnare och tittare. Och hoppas ni inte satte julskinkan i fel hals här nu med den här tunga datumrapporterna här och alltihopa. Och en Bert som fladdrar med konstiga Dixies och allt möjligt. Nu ska Bernt skriva några nya skivor på listan. Och inga Keep on Kissing, det säger vi inte här. Titta, Bernt vill. Du får säga god jul, så får du säga istället. God fortsättning. Ja, god fortsättning. Det var bra, Bernt. Tack. Tack så mycket. Ja.